Yippee-ka-yay, Mr. Falcon. god folk, hjärtligt välkomna. Uh, Creative Melton Podcast har ni, om ni lyssnar på det här så har ni tunat in i alla fall på det. Jag heter Joakim uh, Kruger Avoya. Det är mitt nya mellannamn som jag skaffar mig just nu, precis nu. Uh, med mig från, ja, det är väl <laughs> Norrbottens svar på en Freddy Kruger-mardröm, Skellhäll. Mr Joakim Granström. God dag. Jag är ju i Västerbotten alltså, det är ju det som är grejen. Ja, i och för sig, fan. Jag har klivit över den där linjen mellan helvete ja, just... och eh, typ bara misär. Jag vet inte. Just <laughs> det, fan, du ligger där på gränsen någonstans, ja. ja precis. Fan. En fot i vardera, Aha. en fot i vardera. Du är fan inte ens värdig att kalla dig norrlänning. Det är ju hemskt. Ah, fan, jag känner att skammen är stor, men vad fan ska man ja. göra? Kent, tycker inte du att det här är shocking news? Jag, tror, jag har ju alltid tänkt att det var grann som en norrlänning, men vad fan? Ja, men alltså, finns det någon som är norrlänning som kallar sig själv för norrlänning? Man är alltid en norrbottning, västerbottning eller och så vidare. Ja, i och för sig. Det är sant. Norrlänning, det är ju någon som sitter i Stockholm och kallar oss för det, det känns som. <laughs> ja, just det. ja, Ja, men det, det är ju sådana där som tror att typ allting utanför Stockholms förorter, det är Norrland. Ja, precis. Ja, men det, det är som för oss. Allt, allt söder om Skellefteå i Stockholm, det är typ... Ja, men det är ju typ så. Vi <laughs> har bra koll på geografi. Vi har, vi har koll på de viktiga bitarna, det är det. Ja, exakt. Ja, precis. Det generalisering, det, det får man leva med. Allt under Skellefteå är Stockholm och allting som är över, Danmark bör till, allting som är över Skåne bör tillhålla Danmark. Alltså, ja, säger Allting under Skåne bör tillhöra Danmark. Jag kommer inte ihåg. Jag, ni kanske hör att jag druckit lite grann. Det <laughs> oh, oh, krävdes alkohol för att du skulle ta mig igenom filmen som vi ska prata om idag. <laughs> uh, vad Har du sett på Mindhorn? Jag trodde det var Freddy Krueger vi skulle se. Okay. Jag, <laughs> jag, jag har missförstått. Så för en. Jag har missförstått. Oh, fan. Det finns inte sprit i världen skulle kunna ta en igenom Mindhorn. Alltså. Nej. <laughs> det har du redan gjort det en gång i alla fall. Uh, men alltså, oh, for... Relive that shit. Fy fan. Ja men du vet, alltså, det, det kallas, vad fasken heter det, konfrontationsterapi. Du liksom, du måste ja, möta det som ärrade dig så att säga. Så alltså, förr eller senare så inser du att du kommer inte att ha något val att se den där filmen igen bara för att du måste göra upp med det som var orsaken till din liksom posttraumatiska, vad heter det? Pustromatic distress. Ja, alltså, ja, ja precis. Ja, men det, det där är som hon säger typ att, ja men du som är så rädd för cancer, och om du bara skulle få cancer och skulle inse att det var inte så farligt, du dör bara. Det är samma. Ja, precis. Det är samma precis. med Mindhorn Ja, men det, det, det är det som är grejen, det är inte cancer något farligt? Du kommer ju ändå bara att dö. Vad gör det för skillnad om du dör av cancer, om du dör lite senare och att du har gammal? Same shit, du dör i vilket fall som helst. Ja, men grejen är, jag vill ju inte lida under den tiden mer än cancer, <laughs> och det är man ju om man skulle ta sig igenom den skiten igen, så att säga. Ja men då kan vi bara sluta kämpa emot och bara dö. Liksom dö ja, av cancer, istället för att bara försöka läka det och gå på en jäkla massa där... Uh, kemo och sånt. Det, det är bara skräp. <laughs> Risken finns ju att du överlever och måste lida. Bättre att bara låta naturen göra sitt. Men om han, om han lever så kan han ju faktiskt se om Street Fighter 500 gånger och vara riktigt. Exakt. Det är så jag tänker. Och om någon mot skulle sätta mig i en sån blanka maskin och tvinga mig att se på minehorn då, då skulle jag vara blunda och tänka på Freddy Kruger och eh, kalla ner honom så att säga och ja, put an it. end to my misery. <laughs> <så att säga. laughs> ja, för fan. Jag hade Mindhorn i tankarna på nyligen, det var därför jag såg den här filmen för att som rensa, faktiskt få något bra att tänka på. Då såg jag Freddy's dead, the final nightmare såg jag Ja det säger ju allt, här. För den, här, den här filmen är ju horribel så det... Ja den är ju det, fast på ett underbart sätt. Tragiken är att du valde den här filmen i hela serien. Ja, faktiskt. Nej men faktiskt, det är, ja, det är ju inte en bra film där är ju inte, men jag, jag, gillar, jag älskar ju den ändå, även fast den är... Helt fruktansvärt dålig. Men det kommer vi in på. <laughs> du älskar den till och med. Det, det är så... Ja, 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 för fan. Men allting som är Freddy Krueger är ju 10 av 10 automatiskt. Sen är det ju bara vilken grad av 10 av 10 vi pratar om. Alltså i typ 999 fall av 1000 så är jag med dig där. Men det här är ju typ det enda undantaget. Alltså. Fan. <laughs> alltså om jag ska vara helt ärlig så tycker jag den här är Jag ser hellre den här än typ förra Dreamchild. Bara alltså inte för att den är bättre men för att jag har roligare åt den här filmen. Än vad jag för Dreamchild var så jävla bl som blä. Alltså medelbott i bara tråkigt tycker jag. Den här i alla fall kan man skratta åt ganska gott tycker jag. jag. Jag tycker inte att man kan det alltså. Den, den, den hamnar i kategorin den är så dålig så att det blir tråkig. Alltså. Jag, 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 ty jag, jag tycker inte det. Jag, jag, jag såg den här för tre dagar sedan blir det. Och jag var tvungen att plåga mig igenom den igen. För jag kände bara att jag kommer inte ihåg ett skit av den här filmen. Och det har bara gått två dagar. Alltså, jag såg den färdigt var... den för en halvtimme sedan. Jag kommer fan inte ihåg någonting. Nej, alltså den är helt raderad från <laughs> minnet alltså. Det är helt sjukt. Jag, jag tycker den är sjukt rolig. Alltså, jag tycker den är jävligt... Alltså den är ju typ så här ett av två av tio filmer. Men rent, den är jävligt rolig. Det är just det som jag tycker är så kul. Man hade kunnat köpa, ja, ja men det är, ju, det, det är ju som vissa filmer, typ som Street Fighter till exempel det är så dåligt så att det blir kul att underhålla. Men här, här äh, jag vet fan inte, att, det, ja. vi ska inte snacka ner skiten allt för mycket men det finns ju få, få höjdpunkter måste jag säga. Jag tycker det pissar lite på Elm Street-franchiset och, ja, och, är det och det är Freddy jag. Kruger också. <laughs> oh, ja, det finns ju ingenting bra att säga om den. Men det innan vi hoppar in i själva filmen så finns det. Det finns ändå en hel del, vad heter rolig kuriosa kring den här filmen. Eh, jag vet inte vad, om du har tagit upp något, men jag har hittat några så här roliga grejer. Till exempel att eftersom den heter Freddys Dead så när den här filmen kom ut så hade man ju en begravning för Freddy Krueger som någon här slags, vad heter det, stuntjippo eller reklamjippo eller man ska säga. Eh, på vad heter det i Los Angeles, Hollywood Forever Cemetery Höll man en, vad heter det, Newlines Man höll det, Mock Funeral. Vilket jag tycker är jävligt kul. <laughs> ja det, det det måste man fan, eh, kudos för det. Förmodligen mer underhållande än filmen. <laughs> <är så> roligt, <laughs> man gör ju, gör, man gör ju inte sådana grejer länge. Så det, det, det är det som är kul. Det var typ, när Vi har ju pratat om det förut, men typ när Freddy vs Jason kom ut, att det var här, UFC-invägningar och allt vad fan det heter. Exakt, jag tänkte så, just ta upp det. Och Michael Buffer var där och körde Let's Get Ready to ja, Rumble-grejen. Och, all, och de know. hade typ varit med i talkshows och allt vad det heter. Man gör ju inte liksom sådana så, grejer längre, vilket är inte tråkigt. Och ja, på den här begravningen så var det ju med folk från det, serien. Det var typ det, Lisa Wilcox var med i här, den här filmen, Rachel Tallalay, Lisa Sain som är med i den här filmen. Även vad heter det, Alice Cooper, Breckenmire och så vidare. Så det, det är lite kul ändå. Där, där hade man ju velat vara, vara med, men man, jag var lite för liten. Var typ, jag var typ ett år, ett år en månad gammal då typ. Så det var lite, man var lite för ung <laughs> kanske. Kanske. Den här filmen kom ju ut, den filmen kom ut i 91, i september 91 tror jag. Så eh, ja, det är ju... Det finns, det finns ju en viss möjlighet att du var där, men du var så ung så du kommer inte ihåg det. <laughs> ja, jo, jo, det är sant. Tänk positivt. Jag kanske, jag kanske vad Robert Englund kanske? Ja. Alltså, kanske var det var... så att säga. Ja, precis. <laughs> det, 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 här var, det här var ju liksom, alltså, tanken var att okej, okay, det här är absolut, absolut sista filmen. Men <laughs> det är ju en jävla tur att det inte blev, alltså det är ju otroligt att det här franchiset inte blev begravt där och då av den här filmen för att det är ju verkligen inget eh, hedersamt eh, farväl av, det det <laughs> av franchise. Den var ju, fr ju framgångsrik, det rent pengamässigt så vart den ju hyfsat framgångsrik faktiskt. Den hade en jävligt stark öppningshelg märkte jag. Och den dog ändå in typ så här fyra gånger, tre fyra gånger sin budget eller sånt där. Mm. Eh, den drog in, den var, kostade dykt. ja, här, på, här står den mellan 9 och 11 miljoner, den drog in lite dykt 35. Så den drog in, det är inte några stor, jättestora summor. Jag tror den drog in såhär fjärde bäst i hela franchiset eller något sådana. Oh, ja, men så jag, jag tror det ligger mycket i typ att, ja men nu, nu jävlar, nu kommer Freddy dö på riktigt. Han har ju dött i x antal andra filmer. Men... Ja, <laughs> men att det nu skulle vara på riktigt, och det här var ju innan internet-tiden och så vidare. Så jag kan tänka på att många var nyfikna och gick bara för att se den. De, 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 har, de lyckas ju ändå lite bättre än fredag den där som skulle fjärde vara final chapter. Här är det ju typ ändå, för filmen efter den här är som inte en uppföljare eller något. det är som nästan sin egen film. Så det är egentligen bara Freddy versus Jason som är som, vad heter det, så det här är ju egentligen den sista Elm Street-filmen kan man ju säga. Som i alltså, som officiella canon, man ska säga. så de lyckas ju bättre än fredag <laughs> den som Som, som vet du, avslutar lite för fort, så att, eller vad man ska säga. Men det är inte det hur man räknar remaken, ska man se den som en prequel eller hur fan? Nej, nah, remaken är ju sin egen film typ. Det, det, det är ju, ja det är typ en remake av första filmen, men det är ju samtidigt inte det. Den är ju så pass annorlunda, annorlunda från första filmen. Så den är ju i princip sin egen film. Och samma, den som kommer efter den här, New Nightmare, är också någon slags... Den är riktigt bra, men den har ju som, det är ju som ingen uppföljare eller någonting heller. Mm. Så... Det är i princip den sista Elmstrid-filmen det har faktiskt. Ja, ja, det är det, tragiskt. Det, det, är, det är bara Freddy vs. Jason som man kan möjligtvis alltså, räkna in i det, men det mm. är som inte heller en uppföljare. Så ja, det är lite tragiskt att, att den slutar på det här. Ja, bara det är ju, att man vill se givetvis en uppföljare till, men det här är ju supermotivation till att göra ännu äh, en ja. Men det som är lite tråkigt är för att vad heter det, Peter Jackson skrev det första manuset till den här filmen. Mm. Och vad heter det, hans, hans manus lät inte... Så det skulle vara en så här åldrande Freddy som vad heter det, som typ, han var typ döende. Och så skulle det handla om någon så här ungdomar som tog så här droger och grejer för att typ, få, vad heter det, enkom för att som, komma in, alltså som och träffa Freddy och sen typ spöa skiten ur honom eller något sånt där. Ja, det var ju någon sån här hobbit slasher-film om jag förstod det rätt. <laughs> ja, precis. <laughs> Nej, men det var, vad heter det, det var, det var någon sån där, vet du, de såg de såg han inte, Fred inte som ett hot, utan de såg han bara som någon sån där, typ clown alltså, som, så, där. Men de, det blev inte att de använde Peter Jacksons manus, tyvärr. Det förmodligen var en bättre film. Det låter faktiskt lite smått intressant, så att säga. Det, det är lite mm. grann vända konceptet på, på huvudet, så att säga. Mm. Ja, det stod här, stå, eh, Peter Jackson also wrote a screenplay that was not used. His story was about teenagers who did not see uh, Freddy as a threat and took sleeping pill to enter Freddy's world. Ja. Yeah. Vad hade vad so, hade uh, han gjort här? Han gjort bad taste eller vilken ja, ja där var väl typ panel bad taste meet the feebles. Det är väl någonting sånt. Han det var ju långt långt innan vad heter det? Eh sag de man ingen och så vidare. Tänker man att hans karriär här tog slut här liksom på grund av Freddys Dead. Mm. <laughs> uh, alltså jag hade ju jag mycket hellre velat se Peter Jackson version. Av den här filmen kan jag ju långt säga. Alltså Bad Taste, Brain Dead kom ut 92. Så... Okej. Okay. Ja, bad Ja, Bad, bad Taste. Bad taste. Mm. Ja. Ja, fy fan. fan. Mm. Ja, det, det hade ju varit intressant alltså. Ja, ja. Men han skrev inte Splatter. Han skulle väl inte regissera. Det var väl bara screenplay, manus. Ja, uh, ja, ja exakt. Manus, så. Men istället så blev det då... Ja, när är en regissör, debut. Uh, Rachel Ta Talalay, med reservation för uttal. Mm. Slags producent, tror jag hon har varit på de tidigare filmerna. Där. Ja, hon har varit med och producerat alla filmer. Kanske förutom den innan här. Jag tror det var femman, men annars har hon varit med hela vägen. Så mm. det var liksom att hon har jobbat sig upp. Uh, Climb the corporate ladder så att säga. Och fick sin stora chans nu då, pay-offen, att vara ja. regissören i en <laughs> <egen> film. <laughs> Jesus. Och det märks att det är första, första någonsin. Den är ju faktiskt skriven av en oskarsnominerad, Screamtailer av Michael De Luca som är en Oscars nominerad vad heter det, ja, manusförfattare, producent. Ja, det märks ju. <laughs> ja, Definitivt. Ja. Han har varit med på, varit med, vet du, jag vet inte i vilken roll exakt om det är en men shows social network, moneyball, Captain Phillips. Han har även varit med och de Fifty Shades -filmerna. Oh, oh. <laughs> i inblandad i 50 shades-filmerna. Ja. där ser jag någon koppling. Involverad i kommande suicide Squad-filmen Så so ja det är rätt sjukt att det är så många stora namn som har jobbat på de här filmerna. Vi har ju pratat om det tidigare i Frankrike. Det är ju så att massa Oscars-nominerade, Oscars-vinnare, manusförfattare. <laughs> Kanske det här var deras vad heter det, så här lärningsperiod. De inte ja men det är just det, det är ju perfekt grej att få ett starskott Alltså bara komma in i branschen. Nu vet jag inte om det var så för mm. just den här snubben men. Det, ja. det är ju den typen av filmer där du, du har inte jättehöga krav. Och det märker ju på huvudskådespelaren i eller spelerskan eller vad man ska säga, i den här filmen som nog fan i är, är den sämsta skådespelaren jag har sett i franchiset nästan. Alltså jag tycker ju alla i den här filmen är ju i stort sett katastrofala. Det, det är ju, alltså den ene Robert Englund det är den enda som klarar sig härifrån med eh, heden mm. i behåll om man säger så. Det är väl för att han är så van att gå i Kruger-skorna så att det eh, liksom, han skulle kunna göra det i sömnen ungefär. Men jag tycker även, jag tycker även att han får in lite grann. Alltså Ja, men det är det jag menar. Alltså, som, som sagt, han är så van att gå i de skorna som kan göra det i sömnen. Det är inte så spektakulärt, men som sagt, han har gjort det så mycket tidigare så han gör inte bort det, i alla fall. Ja. <laughs> ja, så är det ju. Jag, jag, kik, jag kikade på någon sån här behind the scenes intervju till den här filmen och sa typ, ah, ja, jag, jag vet inte hur man ska kunna toppa den här filmen, den är perfekt alltså. <laughs> Jag vet om man skulle, skulle säga samma sak idag om man frågar honom. Uh, det, det, känns ju, det känns ju mer som att han visste att, alltså, alltså till och med hans one-liners är ju usla i den här filmen. Alltså det finns ju ingen minnesvärd och vi tar väl det sen, men hans absolut sista ord som, som skulle ha varit hans sista på duken någonsin är ju bedrevligt Alltså. Ja. Ja, det, finns ju typ, det finns ju en bra scen som är, är, är lite av en klassiker ändå men det är ju typ den, den enda som är minnesvärd. Ja. ja. I, I princip. Men ja, det är inte, det är inte speciellt hög kvalitet på det kan man ju inte säga. Man måste, man måste eh, ju nämna ja. också att det är en 3D-film. Ja, precis. <laughs> det är jävligt spektakulärt. Avatar kan ju slänga sig i väggen. Ja, ja, ja. Ja, herregud. Det går ju inte ens... <laughs> Innan, det är, man kan ju tro att den gjordes alltså, i år. Att James Cameron har utvecklat ny 3 d Ja, Ja, nej, det var faktiskt inte så. Är, men ja, precis. De sista tio minuterna av filmen är i 3D typ. Ja, det är så jävla sjukt. De det är så här med de där plastkartongglasögonen är ju. Huvudverksglasögonen, grönblå ja, eller vad fan är de? Ja, precis. Man får typ ögoncancer av att ha på sig dem. <laughs> Och I filmen tar hon på sig ett par glasögon och det är då man ska ta på sig dem. Det var då back in the day i alla fall. Jag har ju absolut inte tredje versionen av den här filmen. N det, det, när ja. filmen startar står det så här credits, Freddy Vision. <laughs> det <så>. Ja, precis. <laughs> ja. Det är fan... Ja. Oh. Ja, oh, fan. Underbart. Men jag tycker, jag vet det, innan vi hoppar in i, några, äh, i filmen, rollistan tycker jag är hyfsat intressant. Det, <laughs> det finns en del stora namn att hämta, konstigt nog. Ja. För det var i förra filmen pratade vi om, där fanns det typ ingen man kände igen i princip. Det var vet jag, Jurassic Park, Ungern var typ det största namnet i, i den filmen. <laughs> Och det är ingen som vet vad fan han heter. Nej, ingen vet vad han heter. Men den här finns det ju en Josef Musello, eller fan, är det, nej. Är det den? Eller de man nah, det, det är han som Sam Neill hot i början, när han är på utgrävning och tar fram en raptor Jaha, att, att, Ja, den tjocka ungen! Ja, hot om att sprätta upp magen på honom. <laughs> den, den ungen är det. kung. Det där var en stor break. Ja, precis. Förra för <laughs> Dreamchild. Men vi, förutom då Robert Englund så har vi faktiskt, eh, ja, Meyer nämnde vi. Han är ju hyfsat stor, inte jättestor men han har ju ändå varit med i några serier och komedier och sådana. Ja, han är ju roadtrip, road hur det roadtrip där ja, ja. känner man igenom direkt. Ja. Alltså, fantastisk ja, film. Ja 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 <laughs> Tom det. Green och vem ja, fan är det mer? Ja, ja. Jag var stiffer med den också kanske? Ja. Ja, men Tom, ja, Tom Green är ju med i alla fall. Jag tror jag är även är mig i en film som heter Rat Race som jag, som jag tyckte var kul när jag var liten. Det? Mr. Mr. Bean. Mr. Bean. ja, just det. ja. Edkinson, Seth Green är väl med i den också. Ja. Det slutar med att de hamnar på en Smash Mouth-konsert, här ja, <laughs> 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 ah, för mig. Ja. Ja, fan. Jag inte, ska den filmen. Den ja, lite det, det blir inte bättre bara. så. Fan. Fan, är inte John ja. Cleese med i den också? Ja, just Ja det tror jag fan. Är inte han som anordnar hela den där tävlingen? Ja, tavling, Ja. Han är med han är i Gustav-filmerna också, han har ju huvudrollen i den här. Uh... Jag, tror det, jag tror det är i den filmen Johnny John Loveit, när han hamnar på den jävla veteran för... Ve vetera ja, nazisterna. För ja, och så kan han inte prata för att han har tillbränt tungan och så har han något problem med en finger så ser det ut som att han står och framför en massa krigsveteraner. Det är sjukt roligt. Fan, fan. Ja, ja, det var en sidospår. Men jag breaking mind, sen har vi ju även... Johnny Depp som var med i första, nej, nej, han är med i typ 10 sekunder i den här filmen. Mm. Som Guy on TV. <laughs> ja, det, det känns som att han gjorde någon så här samhällstjänst och var med i den här. Ja, förmodligen. Jag fattar inte, det här. när jag kollar på hans vad heter det, credits på Wikipedia står det, på Johnny, efter Johnny Depp så står det en tes credited as Oprah noodle mantra så jag vet inte om han inte ville använda sitt riktiga namn i filmen eller vad förvånande. Vad förvånande. Oprah Noodle Mantra. <laughs> ja. ja, han kan inte lite klara. Han var väl hyfsat... Han har börjat bli rätt stor då, Johnny Depp, på 91. Men, ja, men så alltså, var det hans det... karaktärsnamn eller menar du att det var hans skådespelare credit Ja det står “credited as Oprah noodle mantra Jag vet inte riktigt vad det innebär. Ja det betyder väl att det, står, det är det namnet som det står i eftertexterna typ. Alltså. Ja. Ja. ja, precis. Ja. Han måste ju vara att han inte fick ville använda sitt riktiga namn då. Det måste vara någon passning till Oprah Winfrey eller vad fan? Ja, jag har ingen aning. <laughs> Men det, jag, jag kan ju lite klandra när Han ville han, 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 han... Johnny Depp gjort 91? Då hade typ gjort så Sleepy Hollow och Edward Sisters och grejer typ. Ja alltså. Möjligtvis. Jag två, ja, två andra cameos. Tom Arnold, magisk <laughs> skådespelare och Roseanne <laughs> ja. Barr De är med i totalt 20 sekunder kanske. Ja, det var med så lite så att jag reagerade på när de var med. <laughs> så lite var det med. Och framförallt <laughs> det... the man behind the mask. Ja, det är ju den coolaste Cameon. Jag tycker han, han var fan, han levererade fan Alice Cooper tycker jag. Ja, Alice Cooper de... är en Cameon. Det, det jag tyckte det var kul att han, han sa att han, han är ju stort fan av skräck, framförallt Fredag och 13. Men han bytte ju franchise då. Men för, han tog ju rollen för att han dels var fan av, eh, av franchise, men även för att han, han sa att han fick massor med erbjudanden om att vara med i filmen men då ville de alltid att han skulle vara sminkad som Alice Cooper. Och ha, ja, här tog han den rollen för att de sket ju det. <gifrån> Vilket genomsyrar hela filmen lite att de bryr sig inte om att han ser ut som Alice Cooper inte. Utan han, han ser inte ut, alltså hade man inte vetat att det var han så hade man ju knappt ens tänkt på det tror jag. Han har den där truckerkepsen. Och... <laughs> ja, han ser ut som Lodis typ. Ja. Aspergerbergaer-Kammen som Freddy Kruegers farsa. Ja, det är fan. Ja, det tycker jag Han hade med bara för att han inte behövde smink och så. Det är ganska kul. Ja, ja, det är, det är fantastiskt. Ja. ja. Det är typ det bästa med hela filmen, är ju Alice Coopers cameo. Ja, och även Playing with Power, men det kommer vi till. Vi ska ju inte glömma Alien-stjärnan Granström. Jaffet Koto. Oh. The man, the myth, the legend, the shame. <laughs> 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 alltså, ja, han är med i den här filmen och liksom alla andra så gör han de bort sig. Ja. <laughs> Vad fan ska man säga? <laughs> <laughs> Nu tycker, <laughs> tycker i för, för de som, de flesta har ju sett Alien, men ingen vet ju, kan ju namnet by heart så att säga, vem är han i alien franchisen Han är ju den svarta snubben i Alien-franchiset och han är ju den svarta snubben i den här filmen också, <laughs> så att, uh, token black guy. det är så man kommer ihåg den, den mörkhyade snubben i Alien. Ja, precis, det är typ så. Att, äh, ja. Jag måste erkänna att jag kommer fan inte ihåg vad han hette, Alien. Jag kommer inte ihåg. Typ. Parker hette han väl, tror jag. Parker, ja, äh, stämmer. Och ändå är det typ Alien din favoritfilm, är det här? Ja, det betyder inte att jag ser den typ dagarna igen då. <laughs> ja, han, han, det, Hans, det, hans det. kännetecken var att han hade en bandana. Jag tror att han var den enda karaktären med bandana, så det är också... Ja, just det, ja. ja. Jag tycker att hans kännetecken var att han var svart, men ja, okej. Okay. <laughs> <laughs> fan. <laughs> Razel ja. Shaming. Ja men en blå är det bandana... Det är shaming, det är bara det att... Uh, talking black guy så att säga. Wow. Ja, fy fan. Ja. ja men en blå bandana det är stort, det är inte ofta man ser det. Röd säger man ju Rambo och så vidare. Men just en blå, det är fan... Kudus. Ja. <laughs> <laughs> ja. Även bättre, någon snubbe som har varit med i Back to the Future 2 och 3. Tillbaka till framtiden alltså. Ricky Dean Logan. Aldrig hört Han är även med, med i Seinfeld. Alltså, det, det här han var ju mitt hatobjekt i den här filmen alltså. Han, ja, ja, han är det Dels för att han är ju katastrofalt jävla usel i den. Ja, men sen också därför att hans mun, det ser ut som att han gör såna jävla ducklips som alla tjejer gör på Instagram. Alltså jag vill fan bara sparka Han i ansiktet. fan ja. alltså, jag hatar det jag, jag, jag är inte alltså, en jag jag är ingen 10 av 10, jag är liksom 5 av 10 på en bra dag. Men fan alltså, jag vill sparka sönder den här snubbens ansikte. Fy fan alltså. Ja han har väl så konstigt putande läppar typ. Det är någonting som är Nej jag alltså, Och stänger han aldrig munnen. Hans mun är konstant öppen. Alltså han har pratat med så här jävla gäll, jävl hög, sån här gnällig, jobbig röst typ. Ja, hade någonting som... vi, vi ska inte glömma huvudrollsinnehavaren Sean Greenblatt som spelar karaktären John Doe. Det tyckte jag var lite kul. Han ja, får aldrig något namn det Ja, det är för att han är lika anonym som karaktären han spelar. Jag tänkte säga att han, han, det, han borde, det borde stå John Doe, spela John Doe. För att han är ju helt jävla <laughs> okänd, värdelös skådis och ja. ingen har klarat som honom liksom. Alltså han har gjort, hur många roller har han? Jag kan räkna dem, för han har gjort det få. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 roller han på sin lista på Wikipedia kollar jag bara. Och den sista var 2002. Ja. Oh. Så det är, ju det är ju inget stort namn. Och jag vet inte hur han fick. Bisarrt nog, bisarrt nog så Ricky Dean Logan skulle ju tydligen spela John Doe från början. Ja, men, jag läste det också. Han var typ tydligen mer intresserad av att spela Carlos som han då heter istället. Ja, han, han var, den här John Doe var inte nog irriterande och störande för <laughs> han. Så han ville spela någon rolla han fick irritera folk. <laughs> men, <laughs> men kanske värst i hela filmen, huvudrolls... En, en, den andra huvudrollsinnehavaren, Lisa Zane spelar... Ja, jag tänkte säga att det är ett spoiler, men vad fan bryr sig? Hon spelar Freddy Kruges dot, dotter. <laughs> Ingen bryr sig om att man spoila den här filmen. Lisa Sain, hon är helt värdelös. Vi får inte glömma Peter Spellows. Han är ju jävligt känd, eller jävligt känd, men han är med i sjukt många, alltså en spelare som har varit med i Cowboy Bebop och alltså. Jag tror fan Akira och sånt där. Eh, jävligt. Sjukt många eh, animerade grejer. Han var även med i Men in Black 2 där som någon lurvig jävla eh, Motorman, hette karaktären. Jag får att han var MC Knutte eller någonting så. Jag Ja, det får se, Trace's fader, det är, det, säga, det är, en, är det han den där stora tjocka snubben i köket där han kommer Give daddy some honey. Exakt, är det, exakt. Ja. Fy fan. Ja. ja, men det, det, det hör ju inte till vanligheterna i det här franch franchiset, måste man säga. Det är en ja. eller två brukar ju vara, men när de bränner på med så stora namn som uh, Japet Kott och, och de här grabbarna. Ja, Tom Arnold. <laughs> Tom Arnold. <laughs> Jag har fått gott och ta barnen och Rosanna De Jävlar, det har de dragit på sig. vet att Johnny Depps 10 sekunder kamera kostar säkert mer än resten av filmen. Tom Arnold var ju fan bra i True Lies tycker jag. Det är väl typ hans enda respektabla roll. Även sjukt märklig roll i DMX-filmen och Jet Li, Cradle to the Grave. <laughs> det känns inte som en Tom film som Tom Arnold Är inte han typ stand-up-komiker egentligen? Eller så? Ja, men han är där och skriker i filmen lite grann och comic relief-karaktär. Ja, just det. Ja, ja. Jag har inte sett den filmen på 20 år, men... Uh, nej, jag har faktiskt inte sett den. Uh, DMX tackar man inte nej till. Eller ja, pri pri alltså... <laughs> som, som privatperson, ja, men uh, hans filmer är ju... <laughs> <laughs> så dåliga som de är roliga. Den sista saken jag vill bara ta upp inom alltså skådespelarlistan, det är att vi har faktiskt det är tre olika skådespelare som spelar Freddy Krueger i den här filmen. Så jag, om man kollar på listen, det är ju Robert Englund, så sen har vi även Teen Freddy och Young Freddy. Ja, <laughs> just det. Uh, jag vet inte, jag kommer inte ihåg vilken scen Young Freddy. Teen Freddy Freddy är ju med Alice Cooper. Ja, men då, du har ju när han bankas under Rottan på skolan, där är han ju ung. Ja, just och sen, ja. Direkt efteråt får vi ju Teen Freddy när han ja, står ja. och skär sig själv och det är då vi får Alice cooper Camion. Ja, ja, precis. Det är ja. den de första, Jag tror det är första, om det kan vara första gången Freddy Freddy Krueger spelas av alltså någon, annan, någon annan än Robert Englund. Jag tror det kan vara det. Det är ju lite intressant. Mm, tunga namn som gör det också. Ja, Toby Sexton spelar Teen Freddy. Han kan skriva om att han fick spela Freddy Krueger innan vad heter det, Jackie och Hale fick i, i remaken. Ja, ja han fantastiskt. Kan... Fy fan. Man kan ju säga att alla de här han har ju sin förklaring också. För att eh, regissören hade gjort någon film som jag inte minns någon, men någon skitfilm som hade som massor med cameos, bland annat Iggy pop gjorde en cameo och Iggy pop gjorde en låt till den här filmen. Kommer väl in på den här strax, men då sa de typ att, ja men vad fan, ska, vi, vi gillar Twin Peaks och det är ju så här, det är Twin Peaks vad så jävla dåligt det kan vara i den här filmen. Och så sen skulle de... Skulle de göra precis som i den filmen de nyss hade gjort då, att, att uh, skulle klämma in en massa cameos för att nu hade de sådana kontakter efter den filmen med cameos att vi kan få in några stycken här. <laughs> så så det, ja. det är därför du har Roseanne, Tom Arnold och Johnny Depp och de Ja, det är fan sjukt alltså. Men jag som du sa, Iggy Pop har gjort äh, theam till precis som vad heter det... Uh, förra filmen gjorde ju Bruce Dickinson. Bring your daughter to the slaughter gjorde ju han. Som themesången ska säga. Mm. Och den här är Iggy pops du uh, Och den var ju precis som vet du, Bruce Dickinson-låten var ju den här låten också nominerad för uh, Raspberry för sämsta sång. Eller sämsta låt. Uh, låten heter why, why was I born? Innan parentes, Fred is dead. <laughs> är det den som spelas i absoluta slutet? Oh, okay. no, no, no lot... ah, ja, det som spelas i credit sen. Det måste ju vara det. Det är någon låt... Ja, just det. Men det är någon låt som bara... Freddys Dead, alltså i låten uh, som spelas. Yeah, so. Ja, men det är den tror jag. Jag tror det alltså, det var ju så konstigt låt, jag att ja, det var en jävla funk och sen blev det som typ rock och så, ja, det var en sjukt märklig låt. Alltså. Ja men i sammanhanget, filmen börjar med en sån här Google dolls -kopia -band som... Nej alltså. ja, det är Google dolls, MA, de har tre låtar i soundtracket. Ja det är Google så Dolls jag. alltså, ja, okej. Okay. Ja, de har tre <laughs> låtar i soundtracket. Åh oh, fy fan. Ja det, ja, det, lät, det lät exakt som dem, det var också lite oväntat, eh, vad måste man säga, till en slasher-film. Ja, det är genomgående för alla Elm Street, de har väldigt konstiga alltså, låtval. Som vi sagt till det har på något sätt blivit synonymt med hiphop, vad heter det, Freddy Krueger, ja. vilket är helt märkligt. Fast <laughs> alltså, det här blir det istället något punk och ja, jag vet inte vad man ska kalla Google dolls rock, men det är, kna det är knappt rockband. Äh, alltså alternativrock möjligtvis. Åt något ja. Och Iggy Pop är väl punk typ. Kalle ska väl Iggy Pop, har jag för mig att han har pratat om Iggy Pop. Han skulle, det kanske hade varit bättre att ha han istället för har. här. Jävlar vilken sorry. Oj oj oj, fan. Det tog hårt. Nej men Iggy Pop, <håi> Iggy Pop har gjort jävligt många bra låtar tycker jag. Jag, jag, jag kommer ihåg den en, den en med låt. <hört> ah, den den hade The Passenger kommer jag ihåg. Ja precis, Lust for Life. <hört> den, den <hört> <hört> han hade väl Iggy Pop och The Nånting Nånting har väl hans band typ. Ja And The Stooges. <hört> Ja, Stooges kanske. Mm, men i alla fall, den var i alla fall nominerad för Raspberry. Precis som, som vi hade sagt, Bruce dickens låten Fan, vilken skandal. Alltså, två superartister i rad. Rassigalan sjunker ja. i mina ögon alltså. <laughs> alltså tycker jag tycker kanske Bruce dickens låten var bättre än den här. För den här kommer jag knappt... Eh, ja, jag, jag lyssnar inte ens på den speciellt mycket. Men, äh, men jag, alltså, jag tror det var respektabel gala. Men uppenbarligen inte. <laughs> <laughs> fan, den, den nominerar Cats, Mästerlig Film och, och Bruce Dickinson. Har Cats fått sin rasism? Det ställer sig in på grund av coronaviruset. Kanske får, kanske får det så här in absence eller någonting. Via länk. Ja, precis. det var den här, jag vet inte om den här filmen, ja, jag vill bara kolla här har ah, bara nominerad för en Raspberry Award det som. Fy fan. Golden, Golden Raspberry Award for worst original song. Ja, alltså om, om det var det sämsta som i den här filmen då måste ju juryn vara... Ja, ah, jag vet inte vad. Ja, det kanske var hård konkurrens 91, det... <laughs> jag vet Jag föddes ju då så... Oh. <laughs> ja. Ja, du, du var ju definitivt en av lågpunkterna det året. <laughs> Där fick fan. du igen. Oh. Nej. Nu tog det. det tog det, hårt. Vi tänkte att vi körde det här som Kent började för att ha sitt, sen. När vi drar igenom handlingen på typ tre... Ja, vi har tre minuter som gräns och så drar vi handlingen så långt vi kommer. Antingen tills man är färdig eller tills... Ja, tre minuter gränsen så att säga. Jag tror Kent, du kom på så 3.02 eller någonting. Äh, 3.25 tror jag det var. Ja, ja alla, det var en bra fan. bit det ju, men det var ju... <laughs> det var ju, vad säger man, prototypen. Ja, precis. Ja, men precis. Det, var, det var första försöket, så att säga. Ja. Nu vet vi hur det här går till, så nu har vi... Ja. Perfekti perfektionen är nära nu, liksom. nu är det bara oh, finlir. Alltså, jag, jag har inte förberett något, så det här kommer ju bli helt improviserat. Åh, oh, herregud. <laughs> <laughs> Okej, okay, är vi redo? <clears> timer <throat> yes. kör igång på tre, två, ett, go. Det här filmen utspelas idag efter förra filmen Dreamchild. Det handlar om någon snubbe som vi egentligen inte får veta namnet på. John Doe kallas han i den här filmen. Han kommer, han, vad heter det, kommer till, ja, jag kommer inte ihåg vad stan heter, men han i alla fall, han, kom, han kommer från någonstans som han inte kommer ihåg. Han har ingen minne. Han träffar en psykiatriker, spelad av Lisa Sein. De far tillsammans till Springwood, tror jag, för att försöka ta reda på då vem den här John Doe snubben är. De, vad heter det, han har någon no typ av minne därifrån eller någonting. De far dit, de hittar massa newsclipping och grejer och då får han för sig att han är, vad heter det, Freddy Krogers eh, son. Eh, och det är därför att Freddy Krueger inte har dödat honom. Eh, han får, blir sen träff, trä, trä, vad heter det, träffar Freddy Kroger, en av sina drömmar och får han veta att nej, han är inte alls hans son. Han vill, eh, Freddy Kroger använder han bara för att komma åt hans dotter, som då visar sig vara den här Lisa Sein psykiatriken. Eh, sen, eh, sen får vi då veta att, vad heter det, Uh, jag som sagt, uh, den här, hon är Freddy Kroges dotter. Hon uh, skvallrade på honom efter att uh, Freddy Kroge hade dödat hennes mamma. Då blev Freddy Kroge dödad av byborna där. Då. Uh, han blir kontaktad av en massa drömdemoner, får en massa drömpowers. Uh, kokar ihop någon plan att dra ut Freddy Krueger i verkliga världen. Hon, vad heter det, den här Lisa Sane tillsammans med en annan doktor, spelad av Jaffet Kotto. precis som i andra filmer drar de ut han i verkliga världen. Hon slåss mot Freddy Krueger i verkliga världen, kör in en pipebomb i käften på han, eller nej, inte käften, i bröstkorgen på honom. han. Han sprängs, hon säger ”Freddy's dead” och sen slutar filmen, Iggy Pop-musik spelas. Hon har även ett par 3 på sig som få att, att kunna se saken. Jag har ingen aning om vad. <laughs> eh, men ja, sin. det var lite hoppigt. Ja, ah, du, du gjorde det bra ifrån Du har en hel minut på dig, så att fortsätt om du vill. Du kan ju <laughs> prata om kanske alla sidokaraktärerna som du inte har nämnt. Ja, precis. Vi har sidokaraktär spelade av Breckin Meyer som en slags drug addict. Vi har Johnny Depp i en tv-apparat. Vi har Freddy Krueger spelar tv-spel på sin handske, som använder som en powerglove. Eh. Vi har även en karate-kärring, som är liknande. Det fanns i någon annan film, fanns det någon som tränade karate. Hon, ja. Sen har vi även en jävligt irriterande döv snubbe vid namn Carlos som är jävligt störande, som får sitt huvud sprängt. Eh, ja, typ det. Och som sagt, de har deras ögon. Film, sista 10-15 minuter av filmen är i 3D. Märks inte i, i vanliga versioner, men det är jävligt dumt i alla fall. Ja, typ det. Fan, det gjorde mig svettig. <laughs> det var länge sedan du tog ut det så där mycket. Okej, okay, nu har vi två minuter och 45 sekunder. Bra jobbat. Bra jobbat. Ja, det är imponerande. Alltså, hinna med den invecklade handlingen på två minuter. Det är fan ja. ingen lek alltså. Ja, det var en sjukt handling alltså. Det är Inception. Fast gånger fem. Ja, på ett sätt är det faktiskt invecklat för det makes no sense, men det är ju en allsätt. Ja, det gör den ju verkligen. Den här filmen gör ju några, om jag säger, logiska hopp som skulle göra världens bästa längdhoppare avundsjuk alltså. <laughs> men det, det största frågetecknet med den här filmen är varför ska den utspela sig 1999? Det, det fattar jag inte alls. Så jag, ja, det, jag, det, det, det tänkte jag inte på. Det, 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 här, det här har väl ingenting att göra med någonting. Jag, jag tänkte, för jag, jag, jag har ju inte sett typ någonting annat än första filmen som vi pratade om för jättelänge sedan. Så att, men jag tänkte bara att det var för att det skulle vara någon sån där grej att det har gått så pass länge sedan de hade något barn i, vad heter det, i den där staden. Så att alla hade liksom hunnit börja sakna och allting hade börjat bli konstigt så att säga. Hade det hänt för liksom två veckor sedan att alla barnen var försvunnit, då hade det som inte var i samma grej. Det var, det var typ det som jag ah. tolkar för, men jag tolkar inte som att det var någon sån där... För att då, det, det kan man också säga... att aldrig... Freddy Krueger behöver tio år på sig att rensa ut eh, Springwood på barn? Ja, men fan, han är ju inte direkt ung, kom igen, han, han börjar bli lite still i och så. Ja, precis. <laughs> ja, men alltså det, Kanske jag också. Jag, jag vet ja, inte fotboll. vad heter det om, jag säger om att nu utspelas 1999 i filmen, för det jag såg var bara att det är tio år från nu, så att säga. Ja, precis, och det blir ju 1999. <laughs> jag, tänker, ja, men jag tänker att det där är ju den där, liksom, man ska ju inte tänka på tio år från nu när filmen släpptes, utan tio år från nu när det är, för egentligen så utspelas den 2030. <laughs> <hope it's> <laughs> jag kan läsa, jag fotar av skärmen här som kommer upp. Uh, Springwood, Ohio, 10 years from now. Vi får upp en sån här escape from New York-karta liksom. Uh, och så kommer det datatext som bara blixtrar. Mysterious killings ah, and suicides. Wipe out entire population of children and teenagers. Remaining adults are experiencing mass psychosis. There's new evidence of one surviving teenager. Punkt, punkt, punkt. Så <laughs> so, so, no. so Spring I were you ten years from now. Och ja, jag läste någonstans också att det, det ska vara 1999. Ja, oh, jajamän. Jag var det framför mig här. Whatever. Ja, nej, men det, Whatever, det ja. är ju en märklig twist på, på det hela. Men det är ju en framtidsvision också vi får i mitt i alltihop. Yeah. Ja, men om vi hoppar in på vad heter det, några av scenerna, för det finns ändå några scener som jag tycker man borde ta upp. Sen varier, de varierar ju kanske lite i kvalitet och så vidare, men det är en helt annan femma. Men öppningsscenen tycker jag då är kul i alla fall, för det öppnar ju. Filmen öppnar ju med så här som det brukar vara så här, citat i början. Det tycker jag var jävligt kul. För det öppnar ju först med ett ni, citat från en filosof eller nåt sånt där. Friedrich Nietzsche. Nietzsche. Någon, där, jag vet inte hur man uttalar det. Aldrig hört talas om snubben. Aldrig ah, någonsin. Det är någonsin. En, nej, någon sån där filosof. <laughs> Däremot nästa filosof som citeras Så jag hört talas om. Han är ja. ju väldigt välkänd i alla fall. Han <laughs> är en ganska populärt namn inom sådana kretsar i alla fall vet jag för jag har hört talas om man Fritz, Nietzsche. Ja, det är ja, jättelångt, ja, djupt. Dju det, det var sarkasm där om du inte upptäckte det. Ja, precis. <laughs> Jaha, jag trodde du var seriös. Med <laughs> din intelligenskvot så skulle jag inte förvåna mig om du var seriös. Oh, shots fired. Oh, ja, precis, jag kände det där alltså. Fy fasen. Det träffar oh, aktivt bird. lika skoten. Det, det är som så här, okej okay, det här är en seriös film med ett långt jävla citat om drömmar eller vad det är. Och så typ ja, sekunden senare, okej, okay, nej det, det är det. <laughs> verkligen inte. Welcome nej. to prime time bitch. Ja, precis. De öppnar med ett jättelångt citat och så här kommer Welcome to Prime Time, bitch. Och så står det Freddy Krueger. Ja, det är det bästa de creddar honom som att det är ett citat från en Shakespeare-novell eller någonting. Ja. <laughs> de tog det bästa citatet från hela franchisen också. Det var i alla fall bra. Creditsen är typ det bästa med hela filmen tycker jag. Både öppningscreditsen är jävligt roliga och märkliga och end-creditsen där du får se scener från de andra och mycket bättre filmer Ja <laughs> Ja, faktiskt. Liksom. Men jag tyckte det tyckte jag var jävligt kul, jag skrattade så farligt, det så welcome to prime time bitch. Vad tror ni att de var ute efter det här? Var det bara för att få ett tjockt laughter eller var det någonting annat? Ja. ja men alltså, jag, jag, jag tror nog ändå att det var att sätta tonen lite grann. Alltså, det, det är det där att du har Nietzsche, djupt, mörkt, allvarligt och så sen har du direkt efteråt Freddy, lättsamt, komiskt. Mm. Det, det är liksom, det, det, det kan man väl säga. Det, det är väl egentligen de två, de två kategorierna som filmen försöker att uh, spela mellan. Du har ju som komedin med Freddy genom hela filmen och så har du det allvarliga med de där uh, hemlösa barnen eller vad kallade ska ungdomarna som har liksom psykologiska besvär med mera, med mera. Och, de försöker göra någon sån där blandning mellan väldigt seriöst och ganska så komiskt, men det misslyckas katastrofalt därför att ingen av dem har någon aning om vad skådespeleri har att göra med. Jag ser framför mig att de gjorde filmen, de hade bara Nietzsche-citat från början. Så när studion såg filmen bara, vad i helvete håller ni på med? Ni, ni kommer ju skämma ut er. Kläm in Freddy Krueger, primetime bitch-citatet efter det där så att folk inte tror att vi... Så folk vet att det är, så, att, så att folk fattar hur campy det är. Ja. Ja, men jag, jag kan tänka mig att det är tidigt fall av fanservice också. Om det nu var rusning till... Jag vet inte om det var som så här när det är Star Wars eller Sagan om Ringen, att folk klär ut så grejer, om de typ skriker rakt ut när de säger 'Welcome to Prime Time Bitch'-citatet, om det är någon sån grej kanske man vill låt. Ja, det, var ju, det är ju ett populärt citat, det är ju det bäst kända citatet från hela franchise. Alltså. Ja, det Men vi, ja, det kan, Det bästa citatet också. Men det kan, om folk, vi pratar om det, det är ju tredje Fredrik Kruger-avsnittet, eller Lime Dream Warriors, kommer det ifrån. För de som undrar i alla fall. Men det är i alla fall det öppna filmen så, sen öppnar det ju med en, äh, vad heter det, drömscen med den här snubben, John, John Doe-snubben spelad av den här Sean Greenblatt, vad fan han nu heter Och äh, han, äh, vad heter det, ja det är så märkligt, det, han är i något jävla hus som typ svävar upp i luften och sen kommer Freddy ut utklädd till någon slags häxa <laughs> på en broom på en kvast. Jag ska ta dig, min vän! Och din själ! Men det där är ja. en Twilight Zone-referens? Alltså, there's something on the wing. Ja. För att han sitter i ett flygplan. Ja, han är, ju på, han är ju, ja, exakt. Han sitter först i ett flygplan, typ. Och sen i ett hus. Han faller oh. fall genom golvet på flygplanet. Ja. Oh. Oh. Och så vaknar han. Och så är han i ett hus som faller. Ja. Oh. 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 Det, det tycker jag då, att att sitter bredvid den Och så säger typ... I'm afraid of heights. Och hon bara... Don't be a pussy. <laughs> it, no, so Hade det inte funkat idag, om vi säger så. Nej, det kan man lugnt säga. Nej, precis. Sitter, det, det, ja, man tror att Freddy Krueger ska upp, komma upp på vingen där, men det gör han inte. Och så faller han... Hon stuggs ut genom taket typ, eller något där. Den här kärringen som man sitter bredvid. Och sen vaknar han upp i sitt eget hus typ. I någon säng och så... Och sen, <f> huset är typ uppe i luften. Ja. Det, jag får huvudvärk, bara för att försöka förklara scenen. Men. Sen ser man Freddy Krueger utanför fönstret, sitter på en häx... Ja, så, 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 utklädd till häxa, sitter på den Ja, full outfit. Uh, ja, ja. Broom, hat, uh, cape och så vidare Men alltså här är också det genomgående för hela filmen. Det var ju som att man försökte göra någon Looney Tunes grejer för att den scenen är ju inte skräckinjagad på något sätt. Den är ju bara goofy. Alltså. Ja, <laughs> väldigt märkligt. Och det, det är samma så här, vi har sådana här boing, ljudeffekter och alltså så här komiska ljudeffekter genom hela filmen. Även när det ska vara läskigt, alltså inte, det finns ju så här campy scener medvetet men ja, väldigt märkligt val av, <laughs> av ljudeffekter och ja. Eh, ja, de typerna av scener. Som när han rullar ut en spikmatta också som den här prärievargen i Ja precis. Fan serien. <laughs> ja, ja, inte Ja. Typ Gråbena, djurbena, vad fan det på svenska. Ja, ja precis. Ja. ja, alltså det... det man in filmerna slutade ju typ... Efter, det var ju typ första filmen som var lite... Ja, andra filmen till vissa, men de har ju alltid varit... Men den här filmen är ju absolut... Den är ju, kan ju klassas definitivt med en sån här campy-komedi snarare än någonting annat. Alltså den är ju verkligen ingenting... Den har ingenting som gör det till något alltså skräckfilm på något sätt. Den är definitivt inte skrämmande i alla fall. Aj, nej, nej, nej. Den skrämmande Eller, ja, den är <laughs> Den är skrämmande på vissa sätt men inte på ett sådär läskigt sätt. <laughs> jag vet inte, det är så det där betyder. <laughs> den, är den är skrämmande men inte skrämmande läskig. Okej. Okay. Ah. Den är skrämmande på samma sätt som Mindhorn är skrämmande. Nej, fan Mindhorn är skrämmande på ett vä vilket värre Aj. sätt. Det tar jag tillbaka. Alltså, det, det känns ju också som att jävligt Kottu har fått en jävla stroke eller någonting innan inspelningen. För han har ju talfel typ. Alltså det minns man inte från Alien i alla fall. Jag vet för han vad... <laughs> om, det, om det på riktigt har hänt någon, någonting med honom någon mellan filmerna så att säga. Man pratar ju jävligt konstigt eh, i den här filmen tycker jag. Ja, men alltså, jag tycker bara, bara tanken på att han är en psykolog som inte kan påverka som Freddy Krueger därför att han kan kontrollera sina drömmar. Det, det är, ja. He, ja, det är hela visst. konceptet med karaktären är jävligt bisarrt. <laughs> ja, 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 och så när, när han får den här scenen vår. där med, uh, alltså med uh, hon som visar sig vara Freddys dotter. Uh, vad fan heter hon? hon är typ, jag vet inte fan vad hon är egentligen. Nej, är hon är Ja, hon, ja. Och, och nej något sånt där. Jag medger, man sköter en jävla barnhem slash orphanage slash uh, homeless shelter <laughs> ja, slash psykakut slash någonting. Ja, man vet inte riktigt vad fan det är. är det slash uh, kampsportgym, ungefär. Ja. <laughs> <laughs> Fritidsgård slash <laughs> ja, fängelse slash... Uh, ja, vete fan alltså. Men då, när han drar den när ska förklara den här, han har ni jävla tavla med de här 3 d mer som... Skaffa... Förhäxat Fredrik det är som alltså, som är Ja. Ja, fy fan. drömdemoner och alla den biten. Ja. Ja, men det känns ju som att de försökte göra liksom någon sorts djup i hela historien. Alltså, det, det är en sal av de och vi får ju se dem senare i filmen. Men sen har du ju hela köret med... Freddie och så liksom att ungarna säger, vad säger de, liksom, att han kommer från hundra generationer av psykon eller vad fan det är, de säger när de tantrar han i klassrummet och allting sånt där. Och det känns som att de försöker göra någonting med att Freddies, alltså liksom hela galenskapen går mycket, mycket längre tillbaka än bara Freddy ungefär, men det blir aldrig någonting av det. Ja, men det är ju det här 100, Son of a 100 manias, det går med om de tidigare filmerna. Ja. Att hans morsa varit våldtagen av typ 100 psykfall. Ja, hans, hans Aha, morsa... Var, då, det, det, okay. det det. var en tidigare film, Hans morsa var en nunna som är rapad av 100 inmates för att någon jävel råkade låsa in henne. <laughs> på Ja, <hans> precis. Stass, <laughs> då, när de skulle räkna ihop alla fångarna, fantastisk scen. Ja, ja det är skitbra. Ja, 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 men så, så, så är det väl, men de misslyckas ju fatalt tycker jag, För att, alltså, och det här är ytterst beviset på att, jag brukar ju säga det om och om igen, framförallt i skräckfilmer, att det är ju bättre att vi inte vet än att man ska börja förklara de här grejerna, alltså typ att Michael Myers var mobbad som barn och, ja men, och nu typ så är ja, det är exakt. Freddy Krueger det, det var det jag tänkte, tänkte säga också, de gjorde ju samma misstag i en av, vad halloween-filmerna där i de femte eller sjätte, att han var något typ... Det var ju någon kult eller vad fan som hade gett Michael Myers superkrafter och vad fan det var. Det var därför han inte kan dö. Typ, ja, men jag, jag tänkte på typ Rob Zombie-remaken där i horribel jävla backstory. Ja, där. ja det, men det är ju, där är jag fall lite över det. Men jag vet det, det finns ju typ Curse of Michael Myers där, där är att han är typ, det är någon förbannelse som liksom... Ja, och det är, ett gäng som, det är liksom någon, du, som dyrkar Satan ungefär som styr. Ja, något exakt. Här gömmer jag också det samma misstag, att man försöker förklara det. Det är ju det som är... Ja, jag inte säga det är det som är filmens största misstag, men det är ju betydligt fler än ett misstag i den här filmen. Ja, ja ytterligare en... Ja. Eh, ...origin story som berättas. Av, är det tredje filmen i rad eller någonting de har kört? <laughs> Freddy ja. Han har mycket origin. <laughs> här, här får man veta att hans superpowers kommer från sper spermiedemoner eller vad du kallar dem. Ja, det, skall, var det, inte? det ska... det varianten. Dödskallespermie. Ja, där är också typ att Om, om de letar upp den sjukaste människan och gör våra mardrömmar till verklighet samt hjälper honom ta sig över gränsen, säger Jaffet Kott och fullt logiskt och som att det är ingenting bara. Ja, <laughs> okej, okay, det är alltså tre skallar som flyger runt och letar upp den sjukaste människan och så när han är på väg att dö kan han svära sig bara typ jag gör vad som helst bara ni gör mig. Vad han säger? Lev, får leva för evigt eller något åt det hållet. Ja. Och då, blir, då förvandlas han till Freddy Kruger. Ja precis. Och ja, det är det händer i slutet av filmen får man se det. När han håller på att brinna till döds. Där, i, jävligt dåliga CGI-effekter. <laughs> 3D, i 3D får man säga. Ja precis. Men efter den här John Doe då, han vad det. Är, Ja, han, han dör ju inte där i början då. Så han, far, han kommer till det här jävla hemmet, vad vi nu kom fram till att det var. Psykiatriker, shelter, homeless shelter. Whatever. Slash, slash, slash. <laughs> ja, exakt. <laughs> ja, precis. Uh, det tycker jag också är roligt när han frågar. Do you have a, like, har, har ni några koffeinpiller, kaffe eller or some coke? <laughs> Och så bara, I meant the soda. <laughs> ja, det var, det var faktiskt kul. Cool. <laughs> Ja men det är också, det är också någon form av polisstation för det kommer polis och dumpa den där ungen på... Ja det är så kom, ja. ja, det är jävla, det är jävla, det, effektivt att de kombinerar allting i samma byggnad. Varför kan vi inte ha något liknande, de borde lära sig. Ja, det är så här, tandläkare, pizzeria, bensinmack, äh, allt liksom. Ja exakt. Men då vet heter det... Han träffar ju den här Lisa Magis, Maggis, heter hon. Hon är någon slags, jag vet inte, hon är någon slags psykiatriker eller hon är typ som vad heter det. Jag vet inte, Nancy Thompson trollar i Dream Warriors. Mm hon -hmm. så typ sånt, någon typ av sån. Och de vet, då börjar han ju berätta om sina drömmar och sånt där. Och då kommer de väl fram till att de ska fara till den här Springwood-staden. Jag kommer inte ihåg exakt hur de kommer fram till att de ska fara dit. Han har väl typ någon minne eller någon drömmar därifrån eller något. Ja det, det tycker jag också är kul. Han, han minns ingenting om sig själv förutom att det enda jag minns att I was the last survivor. Men han vet, han vet ja, inte inte vad eller var, <laughs> när, hur. Nej. Det är inte att han, bara, ja, han, bara, han har överlevt någonting. Fiskebåtsolycka, flygplanskrasch, nej, ingen aning. <laughs> Metallica konsert. 9-11. Ja, men de kommer i alla fall fram till att de ska fara till den här Spring... Springwood-staden, där heter det? Där Elm Street ligger. Och de tar ju någon van dit som säger ja... Det ser ut som en rape-van i princip. Mm. Ja, alltså den såg ju jävligt misstänkt, misstänkt ut om man säger så om oss, men just. Ja, och det är psykiatriker där som kör den, så jag vet inte, ja. Det är... Ja, det ser inte ut som någonting som kommunen har gett dem. det är en massa klotter och skit på honom, om jag minns rätt. Alltså. Ja, ja. ja, jävligt märkligt. Alltså. Budgeten, räckte, budgeten räckte inte till för att ge, ge dem någonting bättre. Men där får vi jävla biljakt vi scen också. Men... Han, han, som, han somnar ju som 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 bil... till där i... När han sitter bredvid och börjar drömma och så ser en liten tjej på vägen och så ska han kasta sig över ratten Det så en jävla dramatisk scen när de... Sladdar i grus. Ja, <laughs> Ja skit, Ja, precis. De Han somnar om säger, och sen visar det sig att de här de tre andra från det här hemmet har gömt sig i bilen. Jag vet inte hur de lyckades. Tre pers lyckades gömma sig där utan att de märkte det, men ja. Ja, först var det var som som var de, re... tio mil. Och så... <laughs> med tre pers där bak och sen bara för att de bromsade lite extra hårt och faller alla in i cockpit. Incementbrädan i princip. Ja, precis. Då är det här Breckin-Myers karaktär, den här irriterade Carlos och så den här karatebruden då. Som sitter där, sitter där bak. Jag vet inte varför de bestämde sig för att följa med. Jag vet inte om de, hade varit så typ, de, hade, de var uttråkade typ eller något. Ja, det enda de säger var typ ja, bra idé till roadtrip-mannen. Ja, <laughs> kul idé. Ja. <laughs> Men då kommer de ju till, levetten och jävla, då kommer de ju till spring och då kommer de till att jävla så cirkus eller karneval eller tivoli eller jag vet inte fan. Mm. Där alla är typ på droger eller efterblivna eller jag vet inte vad. Det, det är nog försök till Men, David Lynch-aktig scen där som misslyckas ja. fatalt. Om du tar bort det som är bra med dem, med hans verk och bara har det dåliga kvar, då får du den scenen liksom. Ja, precis. De kommer dit, ingen kan, typ, ingen, alltså alla ser i syne, typ, pratar med folk som inte är där. De säljer pizza med typ så kakelackor på och, och <laughs> grejer. Ja, för att det, det, den sta, det är den staden som har tömts på barn. Det finns inga barn kvar, som blir tokiga när de ser barn i typ 30-årsåldern som det ser ut att vara i den här filmen. <laughs> ja, de går ju som, de går ju som omkring alla vuxna där, som att barnen fortfarande är där och de interagerar med dem, typ, och mm. pratar med osynliga barn som inte är där. Det är som stod i början av filmen, då drabbas sådana av masspsykos ja. ja, exakt. De är helt borta. Det är väl här någonstans man får... Rosanne Barr och Tom Arnold där, det är väl någon av de här scenerna i staden ja. där. Ja, precis. Det där när de ska gå och ringa och så vad heter det, ser man hur rosenbar kommer upp bakom den där payphonen och liksom börjar stirra på dem. Och Sen så när de ser att det är tre stycken så börjar hon liksom ta på dem och krama dem och säga att hon vill behålla dem. Och så där så kommer ju Tom Arnold och sliter bort henne. Och, ja. Ja just det. Ja. Det är stjärnspäckad cameo. Är fan vad bra. <laughs> de, de, två, de två var inte bra med i den här Rosa M. show eller vad fan den hette. Sitcom-serien. Den sändes i Sverige också minns jag. Men... Ja, jag, tror heter Rosa, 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 jag tror den bara hette Rosa. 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 Då, hon var ju gift med Tom Arnold mellan 90 och 94. Wow, det Så de var ju ett gift par här dessutom när de gjorde den här cameo. Fantastiskt beslut. Ja. ja. <laughs> Men inte efteråt. Nej precis. Det var den här filmen som gjorde slutet. De bråkade om... Fan, fan Tom, fan det var din idé att vi skulle Ja exakt, det, jag tänkte säga. De bråkade om vems vem idéer det var att förstöra karriären på det här sättet. Ja precis. Men jag tycker det vad heter hon, när hon märker de här i, i världen så skickar hon ju här, det förstår jag inte heller, hon säger att ah, ta vanen och kör hem, kör tillbaka till där shelter så bara, De ska ta vanen och alltså, lämna dem där, hon och vad heter det, John Doe. Det tycker jag var lite roligt också, hon, det som, de ska lämna dem där och de, och de ger dem de här tre väldigt, ja, inte pålitliga ungdomarna ska få ta bilen och köra iväg. Men det var väl det här att det skulle vara för farligt för dem att vara där, att No. Inte skulle utsätta dem mer för fara. Det var någon sån grej. Men det, ja, den tyckte jag var småkul när de, det, ska, när de tre ska försöka ta sig ut därifrån och så, vad heter det, somnar han där i baksätet med kartan. Ja. Om, hon ber om kartan där. Ska veckla ut kartan och så vecklar det så, väcklades ut så mycket så att det täcker som hela baksätet, eller man ska säga. Uh, det tyckte jag var kul. Och så, sen kommer det upp på kartan står det “You're fucked”. Står det. Ja, <laughs> “We're fucked”, men... Ja, uh, yeah, where uh, fucked. Och sen <laughs> när han vaknar så säger han uh, the map says we're fucked. Ja. <laughs> <laughs> ja, det, det, det tyckte jag var ganska kul faktiskt. Ha, har vi inte haft exakt den grejen i en tidigare film? Eller, jag vet inte, det var på någon kylskåpenlapp. Det står bara you're fucked <laughs> när han stänger dörren. Ja, just det. Och... Men jag får det att det finns en kart det, och... också i en annan film. Eller blandar ihop dem kanske. Ja, men det finns, det finns ju någon... Det, det var i förra filmen tror jag, där med kylskåpen när det var en lapp på kylskåpsdörren. Ja, kylskåp på fantastiskt. Orden, och... Bara helt random, you're fucked. <laughs> ja. <laughs> ja. jag tyckte det var... Sen the map we're fucked. Underbart. Så det, det tyckte jag väl mm. var... Men de, de, de kommer ju till en skola där, typ, eller vad fan det är. Det är väl där det Freddy Krueger har gått, typ, och så hittar de där, så en massa newspaper och En lärare som är helt psykad, som står och försöker lära. Massa ungdomar som inte är där. Nej, ja, just det, Freddy 101. Ja, Freddy 101, ja precis. Jag fattar inte riktigt det där som man höll på att prata om också när han började prata om typ 1946 då kom Freddy och liksom hela den biten. Ja, jag vet inte om det var menat att det var då han föddes Freddy eller jag vet inte, ingen aning faktiskt. Det var någon tidslinje han drog ja, var det Var inte tidslinjen med hur barnen som har försvunnit eller någonting? Att det var så här tio år mellan... Ja men det började ju som, Granström var typ 40-talet, det var ju typ så här skit långt. Ja det var väldigt långt tillbaka i alla fall. Jag vet inte om det var då kanske det var mer att han skulle vara född, Freddy Krueger. Men, men den här läraren blandade ju, ena stunden pratade om Freddy Krueger och sen pratade han om typ så här 1300-talet eller vad fan alltså, det är. Det är säkert bara någon random grejer, eller vet ja, fan Ja. Ja. Freddy Krueger kan ju inte vara Logi. född. Ja, i och för sig, varför inte? Ja, inte är så konstigt, han är väl ändå säkert i... 40-årsåldern. Han var ju 42 år gammal 50. när han spelade in filmen, vet jag i alla fall. I verkligheten alltså. Ja. Ja, inte det är det så, vet det? Jag tror jag vet inte, det. det är säkert Robert Englund, är född där, 40-50-tal någon gång. Slutet på 40. nu var han hyfsat gammal ändå. Ja. Jag tycker Nej. det är kul när han ner en sån här typ gammal sån Atlas -karta, så som fanns det i klassrummen back in the day, som man rullar ner ja, och så står det eh, 5-6 ja. grab your crucifix från Fred-säsongen ja, liksom. <laughs> Det läser jag också, men det här är den enda Elm Street-filmen där vi inte får se några ungar som hoppar hopprep och sjunger den Nej, det, det här är den enda. Ja, det, det är för jävligt, tycker jag. Det är ändå ett, Det känns ja. som en grej som du måste ha med i en Elm Street-film, Ja, det, det är jag. Men det är till och med det fuckar de upp. <laughs> Underbart. Fy fan. Men Granssons ja. favorit då? Snubben, döva snubben, Carlos. Ja, hans, hans dödsscen <laughs> är ju jävligt bisarr. <laughs> alltså, jag... Okej, okay, vi kan ju... Hur fasiken börjar den där dödsscenen egentligen? För han, vet inte, det, de hittar ju ett hus, de kan ju inte ta sig ut ur spring och, för de kör bara i cirklar. Så hittar de ett hus och säger de, ah, vad fan, vi stannar här, så går ju han upp och lägger sig på någon random där, säng därför, för att han är trött. Där kan man ju säga bara, för det, det är faktiskt en av de få grejerna som jag faktiskt tyckte om i filmen. Det är dels det här att de inte tar sig ut ur straden och bara kör i cirklar, men sen också när de, vad heter det, när de går in i huset och så ändras hela huset i en rätt så Flash effekt tyckte jag faktiskt. Det så tyckte jag faktiskt såg rätt coolt ut. Ja, alltså, det blev någon sån här och någon ja, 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 precis. Tyckte jag, ja. jag tyckte faktiskt om den biten. Det, det, var, det fanns några ändå små såna här typ visuella grejer som jag tyckte var rätt så, rätt så coola. Det var bara att resten av filmen såg... Många av effekterna håller väl ändå hyfsad klass måste man säga, med tanke på att det är så jävla länge sen, alltså så datagrejerna, alltså visst, jämfört med dagens teknik men vad vi har sett i de andra filmerna känns det verkligen inte som att de har snålat in eller så, utan de har ju verkligen kört på allvar. Sen det ser det för jävligt ut, men det är väl på grund av 3D-grejen och säkert i slutet då, och så vidare. Alltså datoreffekterna, men de praktiska effekterna har ju alltid varit rätt bra i frid och nöjd. Horribelt utdaterad CGI. Ja, och, ja alltså, och, när, men... när han går upp, i, upp från den eller uppför den uh, osynliga Osylig. trappan, det är ju inte direkt <laughs> den <stigaste> sekvensen. <laughs> <Ja>. <laughs> men, <laughs> men däremot det här, när det, det är någon tjej som reser sig upp ur en tidningsartikel, då är typ de grejerna tycker jag, det är rätt bra utan. Och... Ja. Men typ... Alltså, ja, alltså, det är okay. ja, det ser helt okej ut. sport tillbaka till Carlos. Ja, men precis. Hans, han, är ju, du, han har ju någon hörapparat. Och det gäller det muskler, för han blir, utan den här hörapparaten verkar som att han blir i princip döv. Och ändå har han det bara på ena örat. Så det, jag vet inte hur logiskt det där fungerar. <laughs> det var ju något med typ att hans föräldrar misshandlat honom så att han har blivit döv. Eller vete fan. Ja, ja. Ja, han säger det. För vi har ju en tidigare konversation med tjejen som jag inte kommer ihåg hur hon säger. Det hon säger liksom att om någon försöker någonting så slår jag tillbaka och han säger typ att jag lärde mig att hålla käften istället när jag tappade hörseln och sånt där. Wow. Ja, just det. Han har lärt sig en läxa. Ja, det Men är, är det inte bara hans mardröm att bli döv? Är det inte därför han inte hör någonting? Alls. Alltså i den, för att det är så när Freddy Kruger kommer in i bilen då kör den först en tops genom skallen på honom från öra till öra. Ja. <laughs> och, och, och sen tar han, när han slicer av honom örat, då hör han ingenting. Och det, det tycker jag var så kul ändå, när Freddy Kruger springer bakom honom och skriker och hånar honom och så, fast det, för ja. oss är det helt tyst. Alltså vi... Vi... Vi, vi, vi hör ju det karaktären hör, det vill säga ingenting. Exakt, det, det tycker ja, jag ändå var visst. nice touch, oväntat i den här filmen, med tanke på den här Ja, ja det är kul. För, vad, han somnar ju den här Carlos, det, i det här huset, och då vet det. Så, sen vaknar han ju upp och börjar gå omkring. Så, så han först sin morsa, typ, mamma, och så, så tog hon fram en jävligt lång topp och kör den genom skallen på honom. Och så, vet du, då typ förstår ju hans, hans öron blev helt punkterade, eller hans tumhinna eller vad man ska säga. Och sen började, liksom, som ni säger, Freddie Krueger förfölja honom och göra Han tippar som, han näs är nästan kartonsmygning eller vad fan det är, och sådär, går bakom honom sådär. Och skriker och så överdrivna armar. Ja sådär, precis, det jag, vi får ju lite fourth wall breaking här också när han eh, visar åt publiken att eh, liksom vara tysta och sådär. Ja, han det, är så, det är så, shh, hisch, Precis. Ja, det är ganska kul. Och så hittar ju Carlos den här hörselapparaten då som ligger på någon liten träpall och sånt där och stoppar igen och så börjar han höra saker och så av någon orsak, och det här fattar jag absolut inte, Freddy drar ut en nål ur typ fingret sitt och håller fram den liksom så att Carlos ska se den och han blir liksom jätterädd och så släpper han den och så får vi typ om man har sett sådana här typ gamla filmer där de hade sådana här flygplansbombningar. När de släppte de här bomberna. Mm. Fick man sådant här sju ljud. Och så får vi det när den här liksom nålen faller mot Carlos. Av okänd anledning. Men han lyckas fånga den och liksom andas ut. Och sen håller man Freddy fram liksom en handfull med nålar och kastar ut allihopa. Och så får vi exakt samma sak. fast typ hundra gånger fler sådana där Wosh-ljud ja. från bondorna. Ja, jag fattar ju jag menar det att han, han, Freddy Krueger gör ju, vet du, han... För han använder ju sina powers så att den här hörselapparaten fastnar i hans skalle och typ förstärker hans hörsel med flera hundratals ja, för, gånger. Ja, för, för det är så när du har hörselapparat, om du ställer upp den för högt då, klar, vissa grejer, hör, typ om det är mycket folk och sånt där. Bakens ljud då låter ju för jävligt, alltså. Då blir det blir som en sprängd högtalare i år. Alltså, Det är väl någon sån grej de spelar på, skulle jag kunna tänka mig. Ja, men jag, fatt, ja, jag fatt, ja, men det, ja, det, det köper jag. Det köper jag absolut. Men det jag inte fattar, det är varför den där jävla nålen var så skrämmande. Ja, inte stund. Stund. Alltså, nej, inte att nej, nej, det är ju. Precis. <laughs> Ja men det är väl för att det ska det låter så mycket när den landar på backen. Det är det. Han, vill inte att, han vill väl inte att, dö, att han ska släppa den på marken. Och så att det låter illa. Det är väl bara det. Ja, väldigt, den, märklig scen, vä väldigt märklig scen. Väldigt märklig scen. Skönt att han dör i alla fall får. om får säga så. <laughs> ja men precis. Det, det är ju faktiskt det bästa som karaktären gör i den här filmen. Det är ju faktiskt att det, <laughs> När alla de där nålarna träffar backen och det blir liksom för mycket och hans huvud sprängs. Det, ja, det måste jag ju för... säga. Ja, det, det, är det. Riktigt, det är inte riktigt så han dör. Freddy Krueger kommer ju så ner och tar fram en svart griffeltav, griffeltavla. Ja, det, så var det. <laughs> och så börjar, börjar han knida på den med sin knivhandske. fram och tillbaka ända till, tills till hans huvud exploderar. Och gör en lite sensuell dans samtidigt. Ja, ja det är skitsensuellt alltså. <laughs> Fan, det, det, det är väldigt hett vart det är. Ja. Ja, men det, må, det måste man ju också säga jag, tycker i den här filmen. Den var förvånansvärt befriad från Gore. Alltså den är ju inte liksom... <laughs> Extremt ja, inte intensiv. Hans... Typ det mest intensiva i den här filmen det är ju när Freddy skär av sina egna fingrar tyckte jag. Ja. Ja det är typ där huvudet exploderar så ut som typ papper eller kartonger. Det, det, det är ju inte något blod. Eller något. Men, men det är väl sällan Gore egentligen i Elm Street-filmer? Nej det är ju inte. Det är Nej, inte, det är det inte, inte om man jämför med andra horror franchise och så vidare så är det ju, brukar det ändå inte vara så. Det finns ju vidare grejer men det är sällan det är, alltså, om man, vad man tänker att en film med en snubbe med en knivhandske utför så är det förvånansvärt lite nästan. Ja. Vi har, vi har ju den här scenen lite rolig one night. Oh, Carlos, let Det är han ju när han av, vad heter det, örat. Den är ju så jävla dålig. Den är bara dålig. Ja, ja, det är det. Nice hearing from you, Carlos. att han <laughs> Ja, det, det håller inte Freddie Krueger-klass alltså. Uh, nej, det gör inte, men Robert Englund jag levererar ju ändå alltid. Han, han gör väl vad han kan nice med hit. repliker, men de är inte... Alltså de är inte roliga eller så här som de brukar vara. Nej, Det är ju inga prime time bitch eller något Nej, Alltså det är någonting som är off med hela förutom den här filmen. Förutom i förtexterna. Ja, förutom i förtexterna precis. De, de <laughs> lite vi vi klass. får den bästa Freddy krueger linen i förtexten. Bara det. I text. Som är från en Form. annan film. Ja, det är underbart. <laughs> ja, precis. <laughs> jag jag tvivlar <laughs> på att Robert Englund fick improvisera nån replik i den här filmen. Det hade varit, han har bättre smaken än, mm. än det som är i den här. Men vad säger du om Johnny Depps cameo då? Han är med i hela jävla och typ så här. Ja, precis. Om du använder droger They så, så blir din... Det här är ett ägg och det här är din hjärna och så steker den ägget. Det var en sån här klassisk infomercial ja. i USA ja, back in the day, Så att... Fried brain av att ta droger. Ja. All right, once again. This is your brain. This is your brain on drugs. Question. Yeah! What are you on? Looks like a frying pan and some eggs to me. <laughs> the Breaking Myers character had some illegitimate. Oh. little to so I should say, or something in front of the TV. Sen i drömmen ser han för, Johnny Depp på tv-skärmen så det är ju intressant. Jag har ju någon misstanke om att det var En riktig samhällstjänst för Johnny Depp, att han gjorde någon kombo där, en cameo och samhällstjänst. <laughs> <han> <laughs> Kanske tjänade fem miljoner för att vara med i tio sekunder. Ja, men jag, jag tänker mig att han hade åkt dit för någon så här rattfylla eller någonting och var tvungen. Ja, ja det menar så. Ja. Precis. Ja. <laughs> kan mycket ja, för... väl tänka mig det. Ja, precis. Och så tänkte de, kommer folk att se det på tv eller vilka kommer de att se? Kommer fler människor att se det på tv eller kommer fler att se Freddy's Dead? <laughs> The Final ja, Nightmare. Precis. Och de bettade helt fel på den tror jag. Ja, okay. <laughs> ja precis. Men... Det största cabion är filmen Johnny Depp är med 10 sekunder. Ja, och, och sen... På... sen kommer ju Freddy Krueger och dödar Johnny Depp och säger så här: Let's get high. Eller vad fan han säger, nej jag kommer inte ihåg vad han säger, men någonting <laughs> sånt där. Ja, just det. Och då får vi den här ath acid Trip-scenen när han åker in i tv-apparaten. Brickin' Det är ju skitbra. CGI. Johnny Depp måste vara en av få som har dött. Blivit dödad två gånger och han söker sig ner i sängen där i ettan. Ja, precis. Ja, jag, vet, jag vet hur han blir det den här men Freddy Krueger kommer att hugga ner honom på något sätt. Men sen bästa scenen i filmen med mig i alla fall, eller bästa men... <laughs> den är i alla fall något underhållen, det är ju Power Glove-scenen och... Ja. Roadtrip Snubben sitter och spelar. Han har ju spelat Ninja-guiden på det här. Det var inte Game Boy Det var någon billigare variant. Man köpte handhållet spel som bara innehöll ett master spel. Master system. Var det inte ja. master system? Ja. eller såhär Tiger så Games. Programmerat spel. spel. Man, man, man kunde väl... Hållet, uh. Man kunde väl inte byta Ad... spel? om då? Det var som ett spel i en maskin. Ja, precis. Sjukt B. Mm. Det är typ Bister Game and Watch fanns det ju. Ja, men Game and Watch-aktigt. Det, det Så var det ju. Mm. Fast lite större än... Klockan liksom. Mm. Precis, men han sugs ju in i tv-apparaten och är då med inne i ett tv-spel typ så att side-scrolling en åtta bitars nästspel. Typ. Och så sitter Freddy Krueger med en joystick och, och, och spelar. <laughs> Now I'm playing with power! För det är jag hade kommit ihåg, det är ju då vi får den här playing with power. Det är ju de två scenerna som separata, vad heter det. Han, han säger ju inte playing with power när han har power. För det är så jag kommer ihåg det, men det var det inte riktigt. Nej, jag, jag har också blandat ihop. Så sitter ni med joysticken där. Playing with power. Det tycker jag, det är ju under... Sen säger han ju även senare, han på sitt... Det kan vara bästa linjen i den här filmen. Jag tycker det bästa av den den absolut bästa, det är att Då har ju varit som så här halv-tv-spelers grafik uh, eller sitt försök till i alla fall. Och så sen ser man på skärmen när de andra kommer in i rummet när han... Freddy Kruger är någon gigantisk boss som bara stampar på magen på honom. Eh, när de ja, andra visst. kommer in och så är det så jävla kul när, när de klipper då till verkligheten. Då, då ser man bara att han har ju sitt huvud och så stampar han på kroppen. Då ser man bara att det är bara en madrass som viker sig. Det är inte, det är inte snubbens kropp <laughs> som ligger där utan det är, så, det är så jävla dåligt gjort så det blir fantastiskt. Alltså, Ja. Mer, mer sånt har en film behövt, man ser, man ser bara hela kroppen viker sig, åker in som en jävla uppblåsbar madrass. Ja, det åker in okay, typ en halv meter också, Någonting som en människa typ inte hade kunnat <laughs> ha överleva om det skulle vara en riktig människa. Hans ryggrad är ju fucked om man säger så. Är ja, jag. precis. Ja, det är så roligt, att sen går han ju omkring i verkliga världen som att det vore ett tv-spel och studsar såhär upp och ner och... Ja. Och då är också ja, det också såhär Loney Toons ljudeffekter. Boing, boing, boing. Oh, typ. <laughs> ja, det, jag tyckte det var ganska kul faktiskt. <laughs> jag skrattade åt det, ja, det. Det här är ju typ den sämsta scenen i hela filmen alltså. Nej, det här ju, är den bästa Nej, för fan. Jag tycker det här är det enda som gör att filmen blir hyfsat underhållande. Jag kan ta, om vi så här. Jag kan ta... Eh, vad heter det? Jag kan ta när den är inne i tv-spelet, den biten kan jag väl ta. Men han är med de andra så att säga och hoppar omkring i verkligheten. Om så kallade. Ja, det alltså jag med. herrejävlar. Uh. Nej, kul, alltså. Ja. Ja, det håller jag med ja. men där, där tycker jag att han hamnar i kategorin att det är så dåligt så att det blir bra. Alltså det är så jävla absurt <laughs> alltihop att det är så här, vad fan håller du på med? <laughs> för det är ju inte kul egentligen, men det blir ändå lite kul för att det är så jävla B. Och typ. Ja, jag fattar inte hur han kom med som på manus och sen kom med i filmen. Vad så det som och, ja Hela den proceduren. Hans huvud genom ett betongtak liksom, han överlever. Jag tycker det är fantastiskt. Ja. Sen åker hans kompisar och tar sig in i drömmen för att typ rädda han. Och så där. och då ser de ju Freddy Krueger där sitta i en jävla bås och spela tv-spel. Ja. <laughs> då kommer de ju ta så sparka bort bara vad heter från hans hand och sen ja då är de färdiga sen går de därifrån och då var det. Det är då andra fan Power Fan att de inte oh, fick rightsen till att använda riktiga Glove Nintendo. För det fanns ju en handske som man spelade yeah. med som var en kontroll. Uh, är ju känt usel. Ja precis. Men Det är det han så alltså, you forgot the power glove, och så håller han upp sin egen handske typ och så har han kontroller på honom. Och då hade jag läst på ett de hade inte rättigheter till ens, power, eller de hade inte rättighet att, göra narr av power glove eller vad fan de sa, det stod den och sådär. Fan vad synd alltså. Så förmodligen hade de inte rättigheter att använda den riktiga power powergloven heller skulle jag väl misstänka. För det hade ju kunnat lyfta den här scenen till något minnesvärt, tror jag de hade haft. Eh riktig powerglove. Ja <laughs> men det hade ju... Det hade gjort hela skillnaden. Ja men det hade ju tillfört någonting. Nu är det bara en sån här rostig plåtgrej han har på armen med en spak och någon knapp. Alltså... Powerglove-repliken faller ju platt när du inte ens har en power Glove, Den har ju funkat om man hade dödat någon med en power Glove Men... Det är ju bara en fake... Jag vet, de kanske ville incorporate så att det ser ut som hans handske men att det är en power glove också. Ja men det är det jag En powerglove med och längst ut, det var ju varit magiskt. <laughs> Men, ja. ja, kanske. Men de som sagt, de hade väl inte rättigheterna något, jag vet det. Då är något sånt. Då, det då sparade den till Super Mario Brothers-filmen, så, så att säga. Ja, precis. <laughs> Super Mario vs. Freddy Krueger Ja. Vi ska inte bli så långvariga, men det finns några, det finns ju den där scenen, men den scenen du tog upp lite tidigare, Kent, där han vad heter det, här med fallskärmen och spikmattan, där och han puttar den som, vad heter det, och julben och det mm. Det är typ efter den här, det är, då, det är då han dör, den här John Doe, det är då han får reda på att han är inte Freddy's zone Och kan hänger in någon jävla fallskärm i sin dröm och så kommer Freddy krueger och skär av banden på den och efter han gjort det så har han sen på backen och puttar en spikmatta under han. Så att han landar på den. Ja. Det är också en jävligt märklig sin. Ja, den är ju bara... Ja, fan. Utan finess ja. eller någonting också. Ja, nej. Och så gillar han när han är dör, han, han har insett att det är inte han som är sonen. och bara, Och så kan han säga till tjejen och få henne att förstå att det... Okej, okay, han hade inte en son, han hade en dotter. Och så var. It, ja. it was not a... Was son. Uh, uh. Ja, hos några boy. Det var det bästa sättet han kunde kommunicera det på. <laughs> vad är det då? Vad är det då? <laughs> <Tip>. <laughs> ja, <laughs> det, det är ju någonting boy. som blir mer och mer osäkert för var dag som går i detta. <laughs> ja, precis. Du kan ju inte säga vad, vad någons ja, kön kanske, Det kanske var det som var framtidsvisionen, här, att det någon som såg framför sig att det, det, det är så det kommer vara i framtiden. Ja, precis. Det, det, var, det, var, det är hela orsaken till att det var tvungen att utspelas tio år i framtiden. Det var för att de visste hur världen skulle se ut, så de var tvungna att göra det för att det skulle vara ett mysterium. Ja. Ja, ja, precis. Man, kan någons, man kan ju inte anta någons kön, för fan det är ju för <laughs> Ja, Det finns ju mer än två i alla fall. Det, finns... säga. Ja, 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 helvete. Det finns ju både det fjärde och det femte och det sjätte könet. <laughs> Ja, alltså, jag, jag pratar inte om någon annan än mig själv, men jag blir väldigt upprörd när folk pratar om min manliga penis. Min penis är jävligt kvinnlig. <laughs> jo, jag vet, jag, jag såg den i morse. Ändå från Men Den är så Nej, tänkte, jävla stor. Det, det, alltså... Jag tänkte, jag tänkte att den här selfien selfie som du brukar skicka till mig varje morgon. selfisen? Ja, exakt. Absolut. <laughs> Uh. Ja Vi har ju, förutom det så har vi får vi lite mer Robert Englund utan smink. Mm. Uh, där är det någon flashback. Bland annat får man ju se när han dödar, vad heter det, vad heter det mors, uh, hennes morsa då, den här, uh, vad heter det dottern hans då? Vi, vi får, det, det kan man ju säga, alltså vi får ju flashbacks till de här förträngda minnena som uh, psykologen mm. Maggie har ungefär. Uh, och uh, då ser vi ju som sagt Freddy utan smink och hans fru. Och hon har uppenbarligen hittat någonting som är inkriminerande om vi säger så. Och han tappar kontrollen i stort sett och säger åt, vad heter det, lille tjejen att gå in i huset, vilket hon gör. Och sen så hon går in i ett litet rum och ser hon att han har en massa sådana där handskar med knivar och spikar på och sådana grejer. Och sen går hon ut igen och ser att uh, farsan har dödat morsan helt enkelt. Ja. Ja det var jävla han lite inte glömma. Hon var, var nere i källaren bara och så jävla hon slår hon slår ihjäl hon mot ett träd typ. Genom att dunka skallen hennes om och om igen mot ett träsnamn. Men där, där får jag även veta att Freddy Krueger har levt som Dexter i tv-serien där. Ja. <laughs> De Dexter kanske är origin storyn till... Hans nära och kära har ingen aning, han lever ett vanligt liv. Men en säger det mörre vid sidan av, det är fantastiskt. Ja, precis. Han är John Wayne Gacy. <laughs> ja. ja. Vi har även kommit fram till tidigare film att han har även är Jesse Pinkman i Breaking Bad. Ja. men. Många personer alltså den här Fredrik Rueger. Många origin stories. Nu har han Dexter också. Ja. Ja, fan. Men det är då också det där att han säger att han ska börja om i en helt ny stad, Freddy Krueger. Han pratar med henne, vad heter hon, den här, hon heter Catherine, tror jag, nåt sånt där egentligen. Hennes riktiga namn. Och då säger han Every town has an Elm Street' och så kommer det upp en Elm Street-skylt bara i någon random stad. Där. Ja, det är Ja. Och så får vi ju Kung-Fu uh, tjejen Ja, precis. Kung-Fu this bitch. Den är det faktiskt, faktiskt bra. Det var precis, det var faktiskt ganska bra. Confudism. Och så har vi sen Jaffet Kotto-scenen där när han slår med på Fredrik Kroge med ett trä, baseballträ i skumgummi. Ja. <laughs> <laughs> ja, det är fantastiskt alltså. Det är inte det hårdaste de klippit, baseballträt man har sett alltså. Nej, de de klipper bort eller man ser tydligt hur det är som böjer sig när han slår han med det var jävligt kul. Ja, det var ju där han visade att han var med i en liksom, skräckactionfilm. jag Kotta, han visade sina actiontakter liksom. Ja, precis. Jag tycker, där tycker jag det är roligt när att räknar upp alla sätt när han som han blev död på, han hålla upp fingrarna och skär av sina. Som bara first they tried to burn me. Och så... Och sen håller han upp mittenfingret där. And they even tried holy water. Och så håller han ja. upp. Ja, men det, det är väl typ det som är kul med det. Att han visar, ger publiken fingret. Ja, ja precis. <laughs> Den scenen, sen har vi ju 3D-glasögon, det är väl här någonstans 3D-glasögon scenen kommer också. Fy fan så jävla märklig scen, alltså. Briljant på ett sätt oh. att det är ett sign till publiken att okej okay, nu är det dags att ta på er 3 brillor Det verkar inget att i filmen ta, ta, ta på dig tredje glasögonen när du kliver in i Dreamworld för att vad var det, då, då kunde hon se igenom hans deceptions tror jag var så. Alltså, ja, typ. Ja. då kunde se igenom illusionerna. Jag fick gå och ge henne paus sådana här. Där. Till och med hon skrattar ju åt det i filmen när hon får dem. Typ. <laughs> ja, jag får han dem säger att i våran värld så är det bara tredje glasögon, men i drömvärlden kan det vara vad som helst ungefär. Ja men ja. typ såhär, tredje glasögon idag kan vara ganska hyfsat respektabla. Såhär plast, det ser nästan ut som vanliga glasögon när du tar på dem. <laughs> det är ja. de här fladdriga jävla pappersbrillorna som sitter snett som fan på henne i ansiktet också. Det ser för jävligt ut. Alltså. Röd och gröna det, det, plastglas. Det, det ser ut som de där 3D-glasögonen man fick med när man köpte sådana där typ magasin när man var barn med dinosaurierna. Ja. <laughs> det, är, det är den typen av 3D-glas. Ja, Tydligen, jag läste också, det finns någon version av den här filmen, typ DVD eller VHS eller något levererades med ett par sådana där, det två par sådana glasögon. Jag tror det är Laserdisken som är den enda som har 3D -utgiv utgivet förutom bio, men om det inte kommer någon på senare år. Då... Ja. Ja, ja för fan, laserdisc, det är fina ja, grejer alltså. Ja, Skivor stora som LPs. <laughs> ja, men det... ja, precis, ja, då, ska man, då ska publiken ta på sig glasögonen när hon gör det sen i drömmen då. Ja, för, för det, är, ja, det är ändå lite schysst med publiken för att den där är ju känd som huvudvärks 3D-glasögonen. Alltså, det är ju inte bra 3D, så alltså, du kollar inom ett rätt öga och ett blått öga och så blir det någon jävla hafsig... <laughs> Hur fan var det de gjort. det fungerade när de gjorde film? Man har på ett filter i princip på rutan. Och så det är väl typ bara det som är grejen. Du, det var ingenting att filma du, du lägger på ett filter. Det är det som är grejen med färgerna. Så att du får två stycken olika bilder så att säga. Så att ena en ögat ser en bild och det andra ögat ser en något annorlunda bild. Och sen när det sätts ihop i hjärnan då får du en bild som är i 3D men färgerna är helt åt skogen. Ja, precis. Det ser ut som att man kollar det på det genom typ typen en sån här, vad heter det, badrumsruta eller vad det är. En sån där suddig så man ser knappt vad som händer typ. Så, så att, och så ser du så här många så här obvious scener. När hon som kommer in i drömmen, för hon har det som liksom handen framför fram, ansiktet sådär fram och tillbaka för att illustrera och kolla det är 3D. Jag kan ju säga, jag alltså, fattar ju inte att den här filmen ursprungligen hade varit i 3D. Så alla de här grejerna, bara, alltså vad fan är det här för någonting? Jag satt sa ju som ett stort jävla frågetecken i typ flera minuter innan jag fattade. Ja. Att, Jaha! Det var liksom det var från 3D. Ja, det var för att visa upp power of the 3D. Ja, vi, snack, vi snackade om det när vi pratade om Friday the 13th part 3 eller 3D. Det, det, när de ja. körde då, helt plötsligt kom det massa pinnar mot skärmen hela tiden och jojon mot, uh, mot skärmen och publiken. Och så här är det typ som du säger, händer och typ de här dödskallespermierna simmar ju mot rutan och... <laughs> Ja, de där grejerna. bara för att för, ska få lite 3D och det där håller i sig i 3D än idag skulle jag säga. Det är ju många scener som bara någon kastar en yxa ja, ja. liksom mot skärmen eller någonting eller vad fan det nu vad som helst. Mm. Det... Nej, precis, ingenting som försöker bara få det att... Alltså, de vill bara visa upp det. Nej, precis. Ingenting annat kan man se att det är i 3D så måste man ha någon scen som visar det bara, <laughs> och kolla. Det är så 3D, det är så, så coolt. Nej skulle bara säga att det känns ju verkligen som att 3D har ju kommit och gått typ x antal gånger i filmhistorien. Men mm. det har ju som aldrig stannat kvar för det har aldrig gjort någonting bättre än liksom utan 3D. Nej, mm. än äh, mm. idag det är det ju inget som förhöjer upplevelsen om man säger så. Nej, jag vet inte fan hur den här filmen kom ut, var det väl ingen som var speciellt imponerad av den här filmen, kan jag inte på tänka mig heller. <laughs> Jaws 3D, kom den för eller efter? Jag vet inte om de uh -huh. håller det mot <laughs> Ja, men den de var väl revolutionerande ändå. Men den här med jag tycker jag ändå är lite coolt där, för hon kliver in i the mind of Freddy Krueger. Man får se liksom Freddy Kruegers hjärna, hans ledningar och grejer och allt som rör sig där inne. Det är ganska rolig idé ändå, tänker jag. Ja, det är en rolig idé, kanske på papper möjligtvis. <laughs> Men vi har ju, sen har vi ju, kommer vi till den kanske bästa vad heter det, cameon. En av de bästa cameos i, vad heter det, hela franchisen. I alla fall. <laughs> det, är, det är Vi får ju tonårs Freddy, som är nere i, vad heter det, någon källare där och... Ja, vad fan håller han på att skära sig själv typ? Ja. Oh. För fan, i tidigare filmer så slår han ihjäl någon jävla marsvin med en hammare i skolan typ. <laughs> <laughs> och sen... <laughs> Såklart, alla slasher mördare börjar ju som djurmördare när de är ja, så små. Djurplågor. Det är ju så i alla slas... precis. Det är det som är i alla filmer som någonsin har gjorts där någon är mördare. Så det börjar alltid med att de dödar och torterar djur när de är små. Det är dock ganska vanligt i verkligheten också. Ja, faktiskt. Ja, det kanske är. Det, det, men, det, det är ju men typ... I alla... Inte för att man ska dra några paralleller i stora drag, men det är ju typ... Döda djur och så är det typ att eh, pissa i sängen i liksom orimligt hög ålder. eller typ de två grejerna som är typ extremt vanliga bland typ seriemördare och sådana saker. Fan nu är det mycket som äcker sen som ditt liv har jag granskat. Fan. Ja, jag pissar ju i sängen fortfarande. Säger du att det är fel? Ja, det är det jag menar. Och när jag sist jag var här hemma hos dig så var det ju döda djur överallt. Ja, men alltså grejen är ju det att när du är här då kan jag ge den golden shower. När du inte är här då är det bara att jag pissar i sängen. Det är inte så jävla häftigt, men man måste ju ja. göra det man måste göra. Ja det är för sig... That's a good point. Ja, fy fan. Humorgull. Jo men vi får i alla fall... Golden eh, shower! Ja, no, Golden shower, <laughs> det är fyra yeah. Shout out. Hela <laughs> <laughs> <Shout out. laughs> like Golden shower community. out till R Kelly. Ja, R Kelly! out, <laughs> <Shout> out <laughs> till alla 14-åriga tjejer som blev pissade på. <laughs> ja, precis. Av R Kelly. Instängd i sin källare, det är det de håller på med där. Sina harems. Ja, men tillbaka till scenen där Alice Cooper och... knappt orkar svinga ett bälte, det ser ju för taskigt ut. Ne? Ja, precis. <laughs> Don och Freddy står och, står och skär sig själv i en källare. Freddy Krogers farsa kommer ner och är spelad av, ja, man behind the mask himself. <laughs> Mr Alice Cooper. <laughs> Att han gör en cameo här och inte i, vad Friday 13th, eller Part 6. Det är ju... han, han gör ju en liknande cameo i 50 Shades of Grey när han kommer in och piskar en snubbe där. Ja, precis. Han kommer in och piskar, det är han som piskar den här snubben. Ja, ja precis. Men joke, det är eller Alice Cooper utan smink. Så får vi se mm. han. Ser ut som en truckare eller en lodis, eller jag vet inte vad man ska säga. Han ser, ut. han ser ut som det han ska spela, alkoholiserad farsa och jag vet inte om ja. det är så mycket character acting ibland men han, han ser ut som det i alla fall. sen går han ju ner och börjar, börjar spela. Freddy Krueger för att han var olydig och då Freddy Krueger typ gillar och han bara oh yes, give me more typ eller något sånt där. Undrar om det där är för att han är team Jason, att han vill spela upp eh, Freddy Krueger, alltså Man behind the mask-låten också Ja det ja. kanske var därför han var att stökig och säga till en filmen, för att han ville bara ge igen. Det, det här är egentligen för början till Freddy vs Jason. <laughs> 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 det är ja, här, här det. grunden lades så att säga. The spark ja. that started it all, ja fy fan. <laughs> ja. fan. Jag tror att Alice Cooper är väl Team Jason egentligen. Ja, ja. Förmodligen. Men det är i alla fall coolt. Alice Cooper cameo. Det måste vi säga ja. är rätt badass. Han är inte med i creditsen i den här filmen tror jag. <laughs> jag tror han är uncredited. Inte han heller. <laughs> Nej, vilket är jävligt sjukt. Alice Cooper älskar ju Legendarisk. Man behöver väl knappast gå in på alla. Vet du fan det är? Liksom. Alltså. Ja, ja, ja. Man behind the mask, som sagt. Känd Skåls från uh, Terror på Elm Street, uh, The Final Nightmare. Ja, precis. <laughs> Fred is that Final Nightmare. <laughs> det här största bidrag till kulturvärlden. Oh. Nominerad till Fiol Oscars. F får vi hon drar in vad Freddy Krueger i verkliga världen. Hon kramar han och de väcker henne typ. Och så hamnar han i verkliga världen och sen. Har de ju förberett en jävla massa vapen typ. Och hon slåss mot han i någon källare där. Ja. De brott, de ligger mest på för att det golvet som alltså, de rullar omkring. Tycker jag. Hela 90% av den fighten. Och sen blir hon tydligen någon mästare med sådana ninjutsu, ninja stars, kaststjärnor. Den scenen är ju också jävligt för då är det så att den filmar rakt fram från oss och sen hon kastar hon så här, kastar hon mot kameran. Det är ju så i något helvete då, dåligt. Det måste ju också vara någon sån här 3D-grej. Ja. Alltså innan den säger, vi måste ju bara så att folk skriker rakt ut om vi inte nämner den. Alice Cooper i eh, We're Not Worthy-scenen från Waynes World. Fantastisk jävla Came. Ja, jag... När de går ner på knä och... och, dyker, ja. och... Den, ja. måste, den är ju värd en Oscar, ja. måste man ju säga. Faktiskt, jag har inte sett Wayne's World om men Men det jag gillar med den där scenen med Cash det är så jävla random, för att det är ju ett skåp där, där de bråkiga eleverna eller intagen eller patienterna eller vad fan det nu är. De har ju samlat alla, alla deras I'm vapen i ett skåp, typ. Jaha, nu hittat en, typ, Nunchaka igen. Så släng den, släng den i källaren bland de andra vapnen, liksom. Ja, precis. Ja, de har ju tagit grejer från ungdomarna hela tiden och det är filmen med pipe pipebombs och det är kaststjärnor. Och jag undrar vad fan de, de, de håller på med på det där jävla hemmet. Ja, men alltså det, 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 det är ju verkligen den där extrema biten också, liksom när de säger att ja, polisen ska komma och hämta grejerna, men liksom mini så har de bara pipe och rörbomber i liksom skåp ja, ja. som bara står där. Ja men det är Det absolut bästa med den här serien, det är så fantastiskt. Typ Jaffet Kott och de här, alltså de är ju som instängda i en bur och man ser först vid dörren där så jävla stora hål att han kommer in typ med halva kroppen ungefär, alltså, han som kommer in med benet, med armen och ändå ska den här ja. tjejen ta sån jävla tid och sprätta upp något jävla Stängslet där på sidan så att de kan skicka in en kniv. Alltså hon hade bara kunnat räcka den genom hålen där. <laughs> som som Kotter kör med. Och jag älskar ju även att hon tar ut en superstor kniv först. Men han säger typ att lägg tillbaka den där. Och så tar hon typ en smörkniv och skickar in till henne för att besegra Fredrik Skog. Det känns så <laughs> <upp igen>, konstigt. <laughs> det är logiskt och fan. Uh, Ja, vi har de har ju såhär showdown med Maggie och Freddy Krueger. Som sagt, han kastar fast kaststjärnor så han fastnar i väggen typ. Och hon bryter av handen på ett ställe också. Ja, märkligt. Oh. Oh, och sen ska hon ta på sig handsken och så ska hans säga typ, let daddy show you how to use it eller vad fan där. Ja, för det är. Ja, för det som var grejen med hela filmen, oh. han vill att hon ska ta över hans uh, roll på något sätt. Ja, typ. Det är väl det som är tanken i alla fall, det var, det var inte så jävla tydligt förutom i den där scenen då kanske. Men hon kastar fast i väggen med kaststjärnor, tar en sån där rörbomb, sticker fast den i bröstkorgen på honom. Och så sprängs han typ. Och så ser man hur extremt dålig CGI när de här och flyger ut ur honom typ. Och sen slutar filmen jävligt tvärt alltså, det, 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 är, ex, alltså, det är extremt. Ingen så här wind eller ingenting, det är bara hon som går utifrån och dottern och säger ”Fred is dead”, så det smokes som och sen slut. Det kan vara bland det mest abrupta slut jag varit med om i en film någonsin, <laughs> tror jag. <laughs> ja, men vad, vad säger du om Freddy Kruegers sista replik, i, som var tanken var i hela jävla eh, franchiset? Ja, nu kommer alltså nu står jag en still, nu kommer jag inte se vad han säger, så so, so forgettable. Ja. Vad fan är han säger? Han säger väl bara Kids Ja, just det. ja. ja. Det, det är det som, alltså, one-liner-kingen ska ass... gå ut på det liksom. Det känns så jävla ovärdigt alltså. Ja, just ja, typ, but, uh, unga, är det. Ja, ungar, fan vad jobbigt. Ja, men typ Scooby-Doo. If you were for those, ja. bastard kids. Ja. <laughs> ja, för fan. Ja, det är ju inte Tarantino som har skrivit manuset till den här filmen. <laughs> Nej, <kan inte> <laughs> men tydligen en nominerad snubbe så man kan ju förvänta sig någonting mer i alla fall. Ja, det är rätt sjukt ändå. Han har typ varit med och skrivit typ Social Network och sådana grejer. Eller varit med och... Så, och så, är det, ja, fan. ja, du såg, den var så folkligt så jag hade glömt bort vad han sa till och med. Jag tror att det är det i alla fall, om jag minns rätt. Men det, ja, det är säkert något ja, sånt. Be, uh, man kan sjukt se, dåligare än, i alla fall. Man kan och sen, att han, alltså, alltså sättet han dör på, alltså, för det första, en annan sak, typ, det är ju typ 50 personer som överlever i den här filmen. Alltså, man tänker att det ska vara någon sån här superblodigt final battle-strid, om det nu ska vara ja, hans absolut precis. sista. <laughs> Men nej, alla överlever, han dör, han ser kids, och de garvar och high-fivar typ. Det är... Ja, det är ju typ, alltså det är inte många som, det var det, det är typ... Är det två pers som dör i den här filmen eller sånt där? Det är den här, det är typ drogsnubben där och vad heter det, den här John Doe. Det är typ de två som dör, i det någon annan? Johnny Depp. Kung, kung-fu... Ja. Kung-fu-bruden, hon är väl? Ja, men bruden, hon, ja, nej, men hon, säger, hon, hon filmar, jag väl. Jag tror jag att hon ja, dog tidigare. Ja Jaffet Kott och... Nej. Ja, det är ju han med hörselapparaten, drog-Breaking snubben och... Vad heter det? Ja, man det? räknar Johnny Depp då. Ja, men jag räknar med... Ja, men det där är därför det är fyra, annars är det tre personer som dör. Det är, liksom, det är ju för fan skämmigt antal. <laughs> ja, men det är det jag menar. Det finns liksom ingenting som går att uh, rädda med den här filmen. Den är ju så otroligt usel alltså. Mm. Ja, och det är synd att Att det, ble, att, att, att det blev så. Blev den, alltså, Freddy's Dead blev så. Då tycker ja, jag... jag för sig, då Kruger tycker jag sig, Fredrik den den också då, men... Ja, jo, ja, jo, ja, precis. Freddy Kroge, det ju... Om man ska försökt. räkna honom. Men, då tycker jag nästan, även fast den också var usel, så den här, vad heter det, <laughs> vad heter det? Friday 13th, sista, alltså vad heter det, Jason, den, den, är, den är nästan bättre som film. Och då var ändå den också usel. <laughs> ja. ja. Ja, det är synd att vi fick Peter Jackson, vad som alltså, manusen, den hade jag sett än den här. Ja, jag, jag vet inte fan om han hade ja. gjort den, kunna rädda det här alltså. Ja, som det, med det manuset som, som det stod att han hade skrivit så tror jag nog det. Ja, om då skulle en annan regissör ha krävts tror jag. För att... ja, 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 fan. Definitivt. Jag tror den här regissören hon... Ja, hade han sagt, varit liksom, manusförfattare gjort... och regissör då hade det kunnat bli en fantastisk film. Alltså... Bad taser, ja. det känns som att det skulle vara klockren överföring. Ja. ja den är, som sagt, den här hon, den här som har gjort den här filmen, vad heter det... Rachel jag vet du ens vad hon har gjort? Hon har gjort mycket så tv-serier, Dr. Who-avsnitt har hon regisserat. Ja, men det är ett klassiskt sånt där, Ingen typ som... vi gör 400 avsnitt av en serie och hon får regissera ett avsnitt för att... Alltså vi hinner inte regissera och klippa det själva liksom. Nej, precis. Hon var till där, kurios, och med, jag läser någon sån där hon var i slutet på inspelningen så var hon så för sjuk för att vara med, så då var det någon typ, någon annan snubbe som fick regissera res det sista. Ja, Alltså, sl slutet. Underbart. Men hon... Ursäkta, ursäkta. Hon, hon sa ju också att, och det kan jag tänka mig att 3D-kameror på den tiden var jävligt klumpiga så du kunde som inte göra så mycket med dem. Alltså därför är ju sista scenerna oerhört eh, jävla ljumma som alltså, Mer alltså du hade inte kunnat göra några snabba kameror så där, eller... Alltså det är ju bara ställa upp det på stativ ungefär och, och köra. Ja. Det hade ju inte räddat filmen i sig men det är ju som en bidragande faktor till att det blev så tråkigt slut. Tror jag. Ja. ja. Det, det är en av de här producenterna, Aaron Warner, han recenserade de sista timmarna eller vad fan det var i alla fall. där en som man vara så Om man ska ge någonting till den filmen så gillar jag ändå det här att den är ju som en Hood i film, typ vem är mördaren fast vem är barnet? Alltså, för all, alla karaktärer i mm, filmen har ju ingen an, känner ju inte deras föräldrar på något sätt. Alltså det är ju som genomgående tema. Så alltså, vi ska ju som tror okej, okay, det är han eller det är hon, okej, okay, det är Jaffet Kotto som är sonen liksom. Ja, Jaffet Kotto är, för det Alltså det, det där, den här filmen som sagt, den har ju en massa sådana där, typ Logiska hopp om man säger så. Jag kommer inte ihåg att vi fick någon förklaring till att det var liksom eh, Kruger's barn för en John Doe säger att jag lever för att eh, jag är Kruger's unge så han vill inte döda mig ungefär. Jag kommer inte ihåg att jag fått någon lead-up till det där. Ja, oh, oh, men, oh, men det har det väl ändå varit. Det var ju de här teckningarna och alla de där grejerna, det var väl innan det. Mm. Ja, det, jag det, lär, det, någon. det känns som att det var, det, för mig känns det som att det var efteråt, för att som jag kommer ihåg det så var de fortfarande på den där uh, polisstationen, barnhemmet, orphanage slash kampsportsgym, slash <laughs> allt-i-allt-stället uh, när han sa att han var Krugers unge och sen stack de till stan. Men jag kan ha fel. Jag måste erkänna att kronologin i den här filmen är inte min starka sida. Det känns ja. som att allting flöt ihop. Ja, som sagt, jag har glömt filmen. Jag har sett den två gånger nu på tre dagar. Jag har glömt den redan. Så det säger allt. <laughs> och sådana alltså, små grejer som typ Freddy Krugers makeup i den här filmen ser för jävligt ut också. Den har ju sett bra ut. Ja Det är den här och förra filmen. Den har ju som alltid sett bra ut. Och här ser den bara ut som en plastfilm som har stoppat på. Alltså det ser skitmärkligt ut. Ja. Man, att, man trodde att då, förra filmen skulle det vara det den sämsta, men det är ju den här. <laughs> ja, och nej, den blir ännu sämre än här, Och det är så konstigt, det är som bara använder för det, typ första, alla första närmarna, ser det ju skitbra ut. Och så blir det, är, det är som blivit sämre och sämre med varje film i princip. Det är så sagt konstiga grejer, som att de, ja, jag vet inte varför man ändrar sånt. Man ser för jävla ut för Krueger i Kruger, i den här. Och jag kan inte riktigt förstå varför. <laughs> <laughs> ja. äh. Nej, fan, speciellt med tanke på att hela filmen i övrigt det är magisk så är det jävligt märkt. Ja, jo. <laughs> ja, det är ju så. Hur, hur fan kan de... På en sak kan de, vad heter det, fucka upp. Uh. Ja, det har ju inte gått åt rätt håll så att säga. Det är som att de får mer pengar, så sämre blir det på något sätt. Ja, fast det, det, en grej är ju som man kan... Den filmen som kommer efter den här, West Craven's New Nightmare, det är en riktigt bra film. Det är en av de bästa i franchisen. Så det går spikrakt uppåt efter den här. Ja, det är ju svårt att gå neråt. Ja, ja, det är det. Men den är en genuint, en genuint bra film. Den är nästan, alltså, det, det är den bästa efter första filmen. Är, skulle jag säga enkelt. Jag tycker den är riktigt bra. Så det, det har bra grejer att se fram emot, så, så, så att säga. Freddy vs Jason har vi pratat om. Och sen har vi remaken, hade vi väl tänkt. Kanske, jag vet inte, jag är inte superförtjust i remaken. Men den kanske är värd att ta upp i alla fall. Ja, ja, absolut med Jackie Earl Haley. Men i alla fall, ja, vi behöver inte prata mer om den här filmen. Även om fast det blev ett jävligt långt avsnitt, det blev mycket lägre än vad jag trodde det skulle bli. Men, ja. Skit kan man prata om länge tiden. Uppenbarligen. Alltså det måste man ju säga. Alltså, som sagt, bortsett från några små coola visuella grejer, så den här filmen är ju ohyggligt dålig. Alltså det, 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 det går fan inte att komma ifrån det. Det, det är... och Alltså, det, det här är en sån där film där man verkligen börjar fundera på, hade de ingen aning om hur dåligt det skulle bli när de gjorde filmen? Nej, nah, jag vet inte hur man inte kan se sådana där saker när man gör filmen. Alltså, ja. nah. <laughs> det är ju den här och Mindhorn som hade det problemet. Ja, oh, alltså jag förstår, jag förstår på ett sätt, det är svårt att sålla liksom med den här genren, det är så mycket dravel som... Ibland blir det fantastiskt och ibland blir det bara en soppa. Alltså... Om man säger ett manus mm. med... Till en Elm Street-film, kanske inte känns som en Oscars-rulle, men... Ja, nej. Det känns ju verkligen inte som att det är någon som har haft kärlek till franchiset som har gjort det. Jag, alltså... Möjligtvis Nej. den som klippte ihop highlights-klippet där i Encred När eh, det är klipp från de andra ja, filmerna. Ja, Ja, <laughs> det vi säga. Ja, men det är faktiskt det. För att det är Iggy Pop-låten Iggy Pop spelas över en massa montage från tidigare ja. filmer. Det kan man ju säga också. Ja, bara tanken att det här skulle vara absoluta, absoluta slutet. Det är så jävla... Det är fan provocerande alltså. <laughs> ja, jag vet inte riktigt hur det gick ihop där. Jag kan inte tänka mig att folk, alltså typ Robert Englund, han är ändå en, en man som kan, kan säga saker. Jag kan inte tänka mig att han än blev nöjd med den här filmen oavsett vad han sa back in the nej, day. Nej, nej, frå frågan är ju hur länge han sa det där. Som sagt, han sa att det var hans favoritfilm i serien. Men var det någonting han sa när den släpptes, när de gjorde den? Eller var det någonting han sa typ 10-15 år efter effect, nej, nej, när så det? Nej, det var ju reklam, eh, reklam behind the scenes när filmen släpptes. Så. Ja. Han var väl förmodligen contractually obligated. Ja. Ja, den är svårt att toppa. <laughs> den har bara toppats fem gånger tidigare av alla andra filmer. <laughs> nej, är ja. fan. Som sagt, vi, vi, går, vi, vi blickar framåt istället, West Cravens New Nightmare, när det nu blir. Det blir väl om några månader eller något, jag vet inte när. Men det blir bättre i alla fall, kan jag väl lova. Mm. Nej men jag vet inte. Jag tycker vi inte behöver prata mer Vid det här. Jag ska gå... Gå, gå och drömma om något annat. N någonting Mina mardrömmar är förmodligen med i Ja nu, nu har vi gjort bort den här skiten jag jag. i alla fall. Ja. ja då känns det känns ju bra. Som ja, sagt, ja, vi blickar framåt. Vi blickar framåt, ja precis. <laughs> Mindhorn 2 kommer upp. Får vi verkligen inte hoppas. Nej fy fan. <laughs> Dröm för samtliga. Ja <laughs> oh, fan vad hemskt. Nej. Nej, men vi drar väl ja, någonting i säcken. Vad fan det här nu ska <laughs> vara. Vi, vi drar i Ellys säck. Ja. Ge yeah, en Golden människa. Shower. <laughs> ja. <laughs> ja, jag ska gå och dra Golden Shower nu innan, efter inspelning. Uh, ja, men ja, jag och folk, ni har lyssnat på Creative Malta Podcast. Uh, vi finns på sociala medier, Facebook, Instagram, Twitter och så vidare. Eh, vår hemsida är creativemeltonpodd.wordpress.com. Eh, jag heter Joakim Kruger. Eh, jag säger peace out bitches och så slänger <laughs> vi över bollen till Skelhel kanske. Ja, jag får säga samma som jag sa i Resident Evil-avsnittet. Hail Alice. <laughs> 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 wow. School's out. That's it, man. Game over, man. It's game over.